Jag har fan lite att pyssla med. Jag har inte jag. Det är lugnt att stilla. Ja men det är bra. Det är bra. Mm. Jag är grå idag. Mm. bråk i datorerna. Det är speciellt alltså. Vi har ju sett lite prov på det tidigare här. Att det har blivit lite konstigt. Och i natt har det hänt så mycket. Det var ju Oh, i natt också. Som mm. Då är det maximal dragningskraft alltså. Mm. Kan man säga. Traction. Dragning. Ja, det är och max, max alltså. en pull comes to show. Alltså. Måste byta riktning på det här nu alltså. Ja. Jag undrar lite mm. över sånt här. Och Jag vet inte. Vi har ju en del att prata om alltså. Måste man ju säga. Och... Men tidningarna har slagit om betydligt alltså. Det får man fan med sig. säga. Visst eh, är svenskan stort. Dagens Nyheter något mindre. Men det är väl kanske inte att förvåna sig över. Det borde väl ligga så ungefär men ändå liksom när Edvard Blom kommer in och kommenterar i politiska sammanhang. Jag vet inte. Hur var det med de här stora paradigmskiftena genom människans historia egentligen? Jag minns inte. Du kanske... Hur var det med idrottsmän och sex och kockar? Va? Just det. Det tycks ju liksom expandera och fylla så att säga det intellektuella tomrummet, eller det själsliga tomrummet med eh, mera primära känslobehov. Uh, mm. På något vis. Det verkar vara liksom eh, ett rätt så ovillkorligt tidsförhållande. Det måste bli så innan paradigmskiftet. Det här gamla måste gå i graven. Mm. Jo. Och med det, det är väl alltid så när stora förändringar sker, de som inte går med på förändringarna men de kommer ju gå åt andra hållet. De blir ja, mer och mer primitiva. Ja precis, om inte annat, även om de inte går någonstans utan bara står still så kommer ju de trots allt stå still och de andra röra sig iväg i, i från dem i alla fall. Relativt så kommer de att bli mer primitiva. Ja. Om de det. rör sig, det de ja. Ja. Och det här är ju lite komiskt alltså, För det, idag så pågår diskussioner då om det här med Eh, universiteten och ja, vad kan vi kalla dem för indoktrineringsanstalter kanske? Det kan vi göra utan och problem. För i det här systemet så är jag inte säker på att det här eh, ja, den så att säga eh, själsliga, själsliga och intellektuella bildning som eh, inhämtas på universitetet alltigenom är ägnad att verka för det allmännas bästa. Inte hela tiden. Men... Nej, det kan vara så. kan vara mm. så Jag börjar jag... misstänka att det ligger till på det sättet. Precis. Ja, jag börjar också misstänka lite att det är så. Och att fisken tycks ruttna från huvudet. Ni mm. vet alla som har haft en fisk läggande för länge på diskbänken. Mm. Mm -hmm. <laughs> ja, så är det, det ju. Ja. ja, det är ju lite speciellt alltså. Det ska vara så... Optiken ska vara så obestridligt tydlig att inte det finns en Tillstymmelse till chansens alltså. Att låta det vara. Ja, inte ens de mest medievetna. Så jag kunde ha missat. Det är fan inte som det var. Så är det ju. Just. Ja, hur är den 18 oktober 2024? Det är fredag. Och ja, eh, ja har du något att säga innan vi åker? <laughs> nej. Okej. Okay. <laughs> det är dags för ett fredagsmys. Ja, låter som trollkarlen i Bamse liksom. Mm. Ja, han är, vad fan hette han? Nej, men det var ju Pellefanten. Äh... Ja, det är Pelefant jag tänker på. Ja, det standard, men det är... Han var ju så liten. här lite, liksom. mm. Ja, ja Filur heter han. Ja. Precis, och -trollet. Mm. ja, trollet ja. Ja det här är ju lite speciellt och som alltid ska vi tacka då för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och det här tar ju en jävla fart nu och jag skulle säga det är en brytningspunkt nu. Och ja, det, det är inte så mycket att orda om på så vis längre. Vi har ju sagt det här och det verkar väl som att Dreamteam är lite i antagande men vi håller väl med det då, så länge då. det kommer till de här artiklarna som ja, beskriver på sitt sätt vad som händer i tillvaron. Men vi ska förtydliga ja, den verkliga innebörden helt enkelt. Mm. Mm. Som sagt, ett största av tack för att ni är ute i den förändring vi vill se i vår omvärld och det absolut största av tack även för gåvor på Swish och på Patreon. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Och, och ja, vad ska man säga egentligen? Fisken ruttnar från huvudet var det sagt. Nej, och då, kan, då, då kan man väl säga så här, Universitetskanslerämbetet, är det någonting som har med utbildning att göra? Tror du Ja, det tror jag. Ja, det tror jag också. Mm jag har även en minbildning att göra. Men, ja. Ja, <laughs> men nu ska ja, precis, vi kolla bort så kan vi säga så här. ja Ingen däremot alltså. Så konsulten var inhyrd för, för att göra en oberoende utredning in, inom citationstecken i Svenska Dagbladet första raden alltså. Så man kan ju tänka sig liksom att det här. Ja, det här är inte något sådär jättestort försvar av ja, universitetskanslerämbetet i alla fall. Det tror jag inte. Nej, det verkar vara som att det finns fisk på diskbänken här i närheten. Alltså, men nu har man ju andra sidan i och med det här. Då kastar man in diskbänken också så fisken hamnar där den hamnar liksom. Och det visar sig. Mail visar i alla fall hur han hotade att hänga ut en mellanchef i sin rapport om inte chefen sa upp sig. Och generaldirektören Martin Åsell, han var med i mailtråden. Idag har jag liksom tagit hela artiklarna för att det ska verka något otroligt. Så jag bara sitter och hittar på saker. Och, och det här är en Karin Östman ingen känd förmåga och det kanske man kan... Ja. Det är också ett tecken i tiden. Men. Ja, ana sin förklaring mm. på. Jag vet inte. Oh, ja. <laughs> ja. Och jag ska också tacka för alla glada tillrop vi får för eh, de här tilldragelserna vi håller, de här små seanserna, de här små sektmötena, de är inte så jävla små så där. Jag är helt säker på att de är jävligt mycket större än vad några eventuella siffror visar i det sammanhanget. Men det tycks ju ha framkommit å andra sidan att Meta håller på med algoritmer och sådana grejer. Det vet jag inte om ja. det behöver man kanske inte tillstå sådär men det, det verkar vara som att det Ja det höll på att säga att det är snudd lika mycket beröman, många berömmande mejl som det är visningar nästan. Det, inte riktigt, men det, är, det är väldigt många alltså som tycker väldigt mycket och det är väldigt positivt. Det ska jag säga. Faktiskt. Ja... Konsulten här, i det här caset i alla fall, han började sitt arbete i mars och rapporten slutfördes i somras. Meningen var att konsulten skulle följa upp en rapport från Statskontoret som kritiserat myndigheten för att ha höga konsultkostnader. Mm. Ingen kickback i rörelsen alltså. Uh, Korrespondens mellan generaldirektören Martin Norsells officiella myndighetsmail och konsulten visar hur de siktar in sig på medarbetare som de vill få bort från det är alltså det här är en personal, Ja, är en ja, närmast. Personalpolitiken. Ja. ja, en mellanchef pekas ut av konsulten som ansvar för de höga konsultnoterna trots att hela UKs ledningsgrupp stått bakom satsningarna. Jaha, i ett mejl från april skickat klockan 5.50 på morgonen skriver konsulten till mellanchefen och generaldirektören. I samtalet mellan er två hoppas jag att ni kan tala om någon typ av uppgörelse. Beslutet att uppmuntra er till detta har vuxit fram de senaste dagarna och tagit fast form nu på morgontimmarna och jag ser ingen annan väg än att föreslå detta. Konsulten var generaldirektörens chefscoach från tiden som rektor för Högskolan i Dalarna. Vad lustigt. Eller hur? Ja. Mm. Konsulten skriver också att om de hittar en lösning ska chefen inte komma till skada och hängas ut i den offentliga rapport som konsulten arbetar med. Om ni kommer till en uppgörelse där ex lämnar UKÄ, så behöver jag inte heller peka ut chefen utan kan tala om ledningen precis som i Statskontorets rapport. Även om alla internt vet vad jag menar. Men det kommer inte att skada någon, en, någon enskild person i framtiden och möjligheten att söka andra mer passande arbeten utanför UKÄ. Konsulten menar att han fått en mörk bild av mellanchefen genom sitt utredningsuppdrag. En av mellanchefens medarbetare benämns som nyttig idiot, men snäll. Jag tänker sig vilka begrepp de svänger sig med. Här? Mm. I den fortsatta mejlväxlingen mellan de tre kommenteras inte hoten av GDN. Eh, fakta, det här är Universitetskanslerämbetet. Eh, UK är en myndighet som granskar och kvalitetssäkrar Sveriges universitet och högskolor. Ja, är den säkra då för att vara rutten så kommer det med viss följdriktighet även att drabba landets universitet och högskolor. Mm. Myndigheten har funnits i tio år och skapades av delar från det som tidigare hette Högskoleverket. Martin Norsell basar över ungefär 120 anställda. Kontoret är nybyggt och ligger i Hammarby Sjöstad i Stockholm. Chefen kände sig tvingad att söka nya jobb. Han fick snabbt ett nytt kvalificerat arbete. Jag blev chockad när jag fick mejlet. Martin Norsell hade arbetsmiljöansvar för mig att han fick det här mejlet med hot om anklag och anklagelser och sedan inte agerade. Han pratade aldrig med mig om det. Jag, jag tror de har försökt knäcka mig, säger mellanchefen. Även medarbetare sökte sig bort från myndigheten eftersom man blev fråtagen. Även sökte alltså bort där, sig bort från myndigheten eftersom man blev fråtagen i sina arbetsuppgifter för säkerhets skull. Ja, det ena sökte generaldirektören med försvar av Per Westman, verksamhetsstrateg på UKÄ. Varför tillät generaldirektören en konsult att hota en chef med att hänga ut dem som ansvarig i en offentlig rapport om han inte sa upp sig? UKÄ kan varken tillåta eller förbjuda en utredare att tala eller skriva oavsett om synpunkterna uppskattas eller inte. I det aktuella fallet hade GD redan eller sedan ett samtal med utredaren om innehållet i mejlet och sina förväntningar på utredaren skrev Per Westman. Ja, konstigt. Konsulten själv menar att satsningen på myndigheten var usel under våren. Stämningen var nu, Jag sa stämningen ja. Varför ja. hotar du att hänga ut chefen i en rapport om han inte sa upp sig? Formuleringar kan göras bättre eller sämre men eh, jag såg hans närvaro som omöjlig, säger konsulten. Blev du uppläxad av Martin Årsell efter det här mejlet? Eh, konsulten menar att det inte finns någon handbok i hur man bedriver offentlig utredning. Nej, utredningsdirektiv finns ju i alla fall. Det jag tänkte uh, utredningsdirektiv, då vad... <håll> ja. det, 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 det är ingen handbok, nej. Det är svensk, det du Det är ja. en bedömningsfråga förstår du. Ja, jag skulle hantera hanterat ja, det ja. annorlunda idag. Det skulle jag ha gjort. Ja, det var så. Du är förlåten. Ja. Mm. <håll> Utbildning... Utbildningsminister Wienerkorv Johan Persson, liberal, har tidigare sagt att han ser allvarligt på de här uppgifter som DN har publicerat. Ja, näst... ja men då så. Ja, det är ju nästan så det är lite Axel Oxenstierna över det här va? Kom igen nu, Karl-Johan. Se allvarligt på det. Ja, förlåt. Ja, förlåt. Det är liksom... Ja, han ja. han rundar ja, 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 Okej, förlåt. Ja. Mellanchefen <laughs> slutade på UKÄ och GD tog in en konsult istället på chefspossen. Det blev en kvinna som han arbetade med under sin tid som rektor på Högskolan i Dalarna. Hon har red, sedan juli fakturerat 137 000 kronor i månaden. Ja... <laughs> <laughs> Det är regeringen som utser generaldirektörer och på torsdagen kallade utbildningsminister Johan Persson med eller utan korv. Upp Martin och för ett samtal om DNs avslö avslöjande om UKÄ. Vi, rak... ja, Vi hade en rak och tydlig dialog skriver Martin Orsell på UKÄs intranät om mötet. <laughs> ja. Och DN har tagit del av omkring 400 mejl mellan konsulterna generaldirektören för universitetskanslersämbete som skickas till och från GDs alltså. och, och, ja, Konsulten fick under 24 ett stort antal mejl vidarebefordrade från generaldirektören med information från medarbetarna. I vissa fall är det långa mejltrådar med uppgifter och, och mejl från andra externa konsultfirmor. Han verkar inte vara så rädd om integriteten i alla fall. Jag tror inte han vet vad det är för något. Nej men egen nytta kanske han känner till? Det gör han även om han inte kan ordet så känner han det. det. är, helt säkert. Ja, det är Som jag sa, det, det är liksom svenskt. Det, är... ja. det verkar ju vara lite så, Nej, Det här är frukten av 400 år Axel Oxenstierna. Ja, ja. Mm. Och det så det. kom den kort då och jag tyckte det var lite rolig för och den kom kvart i, eller, sju minuter i nio alltså. och den får TT och ligger som det vore författat av en journalist på Svenska Dagbladet. Det är inte. Alltså. Det är bara saxat rakt av. Alltså. Bevisföring ur ett justerat åtal mot ex-presidenten Donald Trump rörande hans agerande i samband med stormningen av Kapitolium offentliggörs inom kort, ingress och från TT-rum. Detta enligt ett beslut av domare Tanja i, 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 ja det, det är nästan Shutgan, va? Ja. Ja. I Washington skjutjärnet, liksom. I, eller hagelbrakare, kanske, på diligenserna där. Ja. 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 Ponnyexpressen nästan. Där. I Washington DC fattade på torsdagen Shutgan sitt eller avslog, avslog Trumpsidans begäran om att hålla på dokumenten till efter presidentvalet och meddelade att de ska delges allmänheten under fredagen idag. Alltså enligt politiker. Materialet är en del av det omfattande federala åtal som den särskilde åklagaren Jack Smith lämnar in i höstas. I ljuset av att Högsta domstolens beslut att en president åtnjuter åtalsimmunitet för officiella handlingar Fallet rör Trumps försök att få presidentvalet 2020 förklarat och hans agerande den 6 januari 2021 då Trump-anhängare genomförde en dödlig stormning av USAs kongressbyggnad. Trump är republikanernas presidentkandidat i valet den 5 november. Hans advokater hävdar att det utgör valpåverkan att offentliggöra dokumenten chatkan och sin sida skriver att materialet är av högt allmänintresse och att det är valpåverkan att inte publicera det här. Mm. Mm. Ja, Ja, vad man kan säga, oavsett vad det innehåller så blir det rätt. Så kan man säga. <laughs> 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 det är en ganska trevlig situation ändå. Ja, ja. Mm. Ja, och det är väl kanske det man får tolka det här som då lite grann vad som hände i natt. Och Kamalis kanske, ja jag vet inte, vi kanske tar lite Boris Johnson först. Och, och mm. här, här kommer det här och det är inte så ofta jag liksom publicerar bokrecensioner. Nej, men det har hänt några Ja, det händer ibland alltså. Det gör det. Men, men det här känner jag mig absolut föranledd att publicera. Alltså. Jag jag det förstår videon, jag. Ja. Mm. Och, och vi har ju sagt att det har ju gått liksom som en tråd där. Va. Och, dels kan vi gå tillbaka till de här gamla Ostindiska kompanierna och, och Storbritanniens roll. Indien som kronan i... Ja, eller så, som... Och juvelen, juvelen i kronan. Juvelen i kronan, förlåt. Mm. Ja. Ja. Mm. Och, och, vad gör han egentligen? Varför? Donald Trump säger att Boris vet hur man ska spela för att vinna. Och jag kan ju väl... Ja, han är ju bildad, och alltså. han är faktiskt rolig när som helst nästan. För vem som helst, om man vill. Mm. Ja, han är inte så kul för dem som inte begriper ett skit av vad han gör. Naturligtvis inte, nej. Och vi kan väl säga den här, den här juvelen i kronan, eller brittiska imperiet. jag vet inte kan det vara så att Boris har förstått någonstans inom sig att... Ja, han, han är liksom tveksam till eh, fortsättningen på det där. Mm. Men Det kan nästan vara så, han borde ju nästan vara det. Han har ju en historisk koppling bakåt och har ju liksom ett register som heter duga. Det vore väl nästan själva fan om han inte hade någon uppfattning om Osmanska riken och, och, Fortsatt eh, ja, exploatering genom kolonialisering? Jag tror han har en ganska hyfsad bild av den Ja, jag tror också det. Också det är. Mm. Vad gör han alltså egentligen och varför? Det absolut sista man ska läsa är, för att bli klokare, på politiker i deras självbiografier. Sådana verk är inte bara tillrättalagda. In till meningslöshet. och är också mördande tråkiga. Och därför hade man ju in den här Olof Ruin. Alltså. För det kan man ju inte säga var... alltså, ja, jag vet inte, Han kunde ju fan ha varit i kattlådan och ingen hade sett någon skillnad. Alltså. Ja, Visst. det är lite märkligt. Alltså. Mm. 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 Det, är därför det är med stor glädje jag kan meddela att Boris Johnson även så här i efterhand visar sig vara en ytterst ovanlig politiker. Jaha. Ann alltså inom parentes okopplad, lösbringande är utan någon som helst konkurrens den mest välskrivna, medryckande, underhållande och dessutom upplysande bok jag läst om modern brittisk politik. Och den kanske måste vara verklighetsanpassad nu och det som har varit har varit. jag vet Det kan vara något i det, kanske. Nu. Ja, vi får se. Det är ja, ja, är, är den genomgående <laughs> nej, Nej. Är den ens vettig? Mm. Det beror lite på vad man tycker att politik ska ha för samhällsfunktion. Mm. Jaha, ja, det verkligen. Ja. Men, men är den bra? Så in i hela Gästrikland, där jag är jag född. Ja. Den monumentala avskyn mot Johnson både på brittiska öarna och i resten av Europa, förutom Ukraina Ja, påminner en del om det gamla svenska Palmehatet. Liber ja. Liberala och mittenkonservativa ser ju uppenbarligen karn som en tvättäkta klassförrädare. Han som en gång var Londons kosmopol kosmopolitiska socialliberala borgmästare begick en sån dödssynd när han ställde sig på livkampanjens sida att det aldrig kan förlåtas. Ja, men, ligger inte det lite i linje med det resonemang med just förde? Oh. Jo. Och eftersom, Något lite, ja. ja någon lite grann snutta bara, liksom så där bara. Ja. Mm. Eftersom precis allt elände som drabbat världen från 2016 och framåt skylls på Brexit, eh, ofta även utanför Storbritannien vilket är rätt komiskt, eh, var inte det den olyckligaste dagen, den dagen i någons eh, yrkesliv? Det var någon de som uttryckte att det var så. då. Ja. ja. men då var han hette. Men... Nej, inte jag heller. Ja. Och därför är det alltså inte så konstigt att Johnson vid sidan av Trump står som en symbol för urartat ansvarslös populism. Ja Han fullkomligt motarbetar den stillsamma patriotism som råder på de här ställena som får aversioner, det kan man säga. Det kan man säga. Det kan man... Ja. ja. Ja, och gränslös själviskhet också. Jag vet ingen hejd, alltså. Mm. Men oavsett hur man känner inför Brexit är det för att bli Storbritannien obegripligt om man inte åtminstone försöker förstå strömningarna som drev fram utträdet. Liksom då, inte minst, hur de förgrundsgestalter tänkte som förvandlade det här från patriotisk utopi till blek praktisk verklighet. Det finns förstås andra välformulerade brexitörer som Daniel Hannan, Michael Gove och Nigel Farage. Ingen av dem kan dock som Johnson kavla upp armarna sörpla skummet av ölen och se åhöraren skevt i ögonen över glasets kant harkla sig och sedan med ett häpet självförklenande leende sätta igång och berätta en historia eller om man vill ifrågasätta både detaljerna, detaljernas sanningshalt och helhetens relevans. En skröna. Ja. Ja, men, ja, men eller hur. Ja, han är liksom iskallt. Jonsson förenklar och det grövsta. Ja, Grövsta. Skamlöst, oavbrutet, när han skildrar varför äktenskapet mellan EU och Storbritannien alltid var dömt att misslyckas. Ja, om inte annat så var det ju aldrig meningen att kolonialismen skulle fortleva och det blir inte så bra för Storbritannien och då måste Storbritannien angripa det problemet och då gör man sådär. Mm. Mm. Han förenklar ännu mer när han gång på gång ska leda i bevis att Brexit redan har medfört stora fördelar för britterna. Ja, det har de, det har de. Den snabba vaccineringskampanjen under pandemin, det tidiga väpnade i Kuwait till Ukraina och frihandelsavtal med allsköns diktaturer. Ja, det kan man ju säga. Det är också fördelar, fast på ett sätt som man kanske inte tänker sig riktigt först. Mm. Men det blir ju tydligt i alla fall vad det är som händer. Ja, och det, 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 det är ju det som är det roliga med Boris Johnson. Att han, gör liksom, han är überkonservativ och det gör ju liksom att de här konservativa, de blir helt galna liksom på honom. Mm. Men förenklade gjorde även Johnsons motståndare när det begav sig och nu är det trots allt hans tur att i lugn och ro få försvara sig. Att utan avbrott från häcklarna få lägga ut texten och han gör det med den äran. Liberala väljare mm. kan inte förlåta att Boris Johnson ställde sig på livsidan i brexit. Ja, det är konstigt. Det som bjuds i Unleashed är världsoskådning att tänka sig. Vad man än mm. tycker om någon av dem så kvarstår faktum att de brittiska premiärministrarna sedan 1979, eh, att av dem så är det bara Margaret Thatcher, Tony Blair och Boris Johnson som har kunnat försvandla ideologisk glöd till brett väljarstöd. Ja, och, och det var väl så att säga Lättare med Thatcher då på den tiden. Det gick att göra Oil for Arms. Och hade man gjort Oil for Arms idag med, med Saudi då hade det blivit jävla väsen. Alltså. Ja, det är ja. högst troligt. <laughs> ja. Det gick liksom inte. Och Tony Blair mm. han är väl ändå känd som den mest blodtörstiga psykopaten i människans historia. Liksom. Ja. Det finns och ju han en... har inget jättebra sådär rykte efter sig. Nej, nej men det är det jag menar. Alltså. Och, och Med facit i hand så här, så känns det ju liksom åtminstone som att det ligger lite i farans riktning att någon har tänkt på det att de inte bara var helt jävla dumma i huvudet. Så. Ja. Mm. Konsekvensen är i alla fall densamma. Ja. Och, och, Boris han har ideologisk glöd alltså, till väljarstöd. Och, och, resten, som John Major och David Cameron, har varit mer eller mindre slokade teknokrater. Det som förenar de tre stora är en syn på Storbritannien som något moraliskt gott här i världen. Där kan man väl säga så här. Är det verkligen rimligt att tro att alla engelsmännen uppfattar och ser sig själva som nyttottagare av det? det? den verksamhet som har bedrivits i någon jättestor omfattning? Eller upplever de att det här finns någon aristokrati som kanske känner lite mer på det där? Ja, man vet ju. Nej, det inte jag det där. Och, och, och som ett kapabelt, energiskt, hoppfullt land för äventyrliga människor. Alltså vänta... Ja, James Bond-filmerna har väl på något vis framhållit det där kanske. Men eh, hoppfullt land för äventyrliga människor. Jag vet inte vad det är. Nah. I allt detta har de givetvis, och Jonsson värst av alla, översatt sig själva. Överskattat sig själva och underskattat sin omvärld. Ja, det kan man nog säga också. Mm. Men frågan är om inte Jonsson har gjort mer för det här tillkvicknandet eller ska vi säga tillfrisknandet, själsliga tillfrisknandet kanske, än vad någon annan av dem har gjort. Mm. Det, det kan nog Det kan jag också hålla med om. Ja. Ja, mm. ja och så kommer det ju konstigt alltså. Men, men, men vem vet vad som en gång blir historiens då. 1939 tädde det sig för många bedömare som ren galenskap av britterna att förklara krig mot Hitler-Tyskland. Ja, mm. Det här var ju lite undligt alltså. Ja, men, men idag ser vi det inte bara som hjältemod utan som ett på sikt helt nödvändigt beslut. Men det var ju, vem var det som finansierade? Det var inte det Bank of England-chefen Montague Norman där som Låg bakom Han ju mm. ja. Ja tillsammans med Hjalmar Schach. där och sen så hade ju ja. någon reformerat det där jävla banksystemet också jag för mig. Ja oh, också någon jag har glömt namnet på. Jävligt. Ja. Mm. Mm. Just det ja. Ja och, och, och den här McKittrick exempel på Beast där Uh, han hade väl den här som vi har glömt namnet på, han hade väl honom som förebild vill jag ha minnas. Ja, så var det ja, Men bara kunde komma ihåg vad han hette. Men, ja, ja, men det, det är så, så man... det stämmer som du säger. Ja, han fick väl Tyska och stora kors va? Så var det också ja. 48. Det är konstigt att man inte kommer ihåg vad han heter. Va? Ja det är konstigt. Mm. Men det, med, detta... Ja, det så. Ja, med detta inte sagt att Brexit var något det. Men alla argument för var inte dåliga och alla argument mot var inte hedliga. Vill man kunna med britterna och göra, vill man ha med britterna att göra utan att bli vansinnig på kuppen då rekommenderar jag att man ger Johnsons berättelse en chans. Kanske kan vi sedan börja formulera en strategi för att lura tillbaka dessa Trillskande oändligt mänskliga öbor, jag tänkte att du ja. I, i våra strebra. I vår dystra europeiska famn. Ja, eller också kanske vi ska ta till oss lite av Boris Johnsons humor och bli lite mer som... Kanske det du! Det är ja. ju en, det är ett alternativ. Ja. Ja, jag men... misstänker att Boris Johnson vet mer om den djupa staten, monetärmekanik och geopolitiken än artikelförfattaren i alla fall. Ja, det kan man säga. Men, men jag vet mm. inte vad, nu vet inte jag vad artikelförfattaren i fråga vet. Men, men jag tycker det här är... Nej. Det, det, här, det här skapar en föredömlig effekt i dagens läge faktiskt. Det här är inte precis kattskit. Och, och, och jag vill minnas att vi hade en svensk politiker som uttryckte sig i något sammanhang om Boris Johnson alltså så där, och, och Storbritannien. Som du har gjort någon bild på när hon ser lite dyster ut, nedstämd, lite liksom. spöklik nästan tror jag. Uh. Vi förlåter er aldrig, sa hon. Ja just det ja, my god <hör> jag jag tro... så tyckte att man anordnar inga folkomröstningar om ner, man inte har fixat dem ordentligt. <hör> ah, jag, jag vet <hör> inte alltså Jag blir lite sådär ännu gråare i, i själen När jag är på bild här nu. Ja, mm. ja. det verkar konstigt. Är det? Ja. Jag är färggran och glad. Ja, ja, absolut. Jag var hände natt då? Och, och... Det är ju lite konstigt och, och sådär. Och, ja, det, det är ju några stycken som tycker till här. Med tre veckor kvar då är det, enligt då Svenska Dagbladet, Jan Majlar då och sen kommer Tirena Sultin sen också. Så här, men jag vet inte, vi tar väl lite grann om det här med tre veckor kvar till valet är det igen mellan Harris och Trump då. Det är det inte alls. Men, men vad fan? Ja, I media är det I, det ja. I media, ja precis ja. Mm. Frå frågan är om en överraskning, en Oktober surprise kan avgöra valet. Ja, man kan säga hon är lika död som fisken på diskbänken som har börjat ruttna i huvudet. Och... och... Mm. Så med knappt tre veckor. Ja, då är det jämnt alltså kvar. Mm. Och, och de har helt olika mediestrategier. Och <laughs> ja, jag vet inte. Kamala Harris strategi beskrivs som en som splittrar där hon försöker nå ut till osäkra väljare in i det sista genom att synas i bland annat Fox News. Eh, ja, som CNN. Ja, det gick <laughs> ju ja, mm. <Det> <laughs> Hon har även försökt nå svarta väljare. Det var ju, ja, det var ju den bilden vi visade. Ja. Att det kunde... var ju det de, hon, hon hade 10 procent. Om, ja. ja just det. Men hon kunde få en överväldigande majoritet. Jajamän. Ja. Ja. Bara i media. Ja. Ja det är bara media som kan få ihop en märklighetsbeskrivning ja, på det sättet. Både Obama, det och, och, ja. både Obama och Biden hade upp 90 procent av de svarta männen. Som anhängare där och, och vad man sa ju häromdagen att det kunde finnas en viss sexism mot den där. Vi tänker kanske på eh, P. Diddy då men jag vet inte vad han tänker på. Mm. Eh, han tänker här... på svenska köttbullar. Ja precis. <laughs> <laughs> Diddy ja. Men här siffror har legat på 75 säger Janne Hallenberg. Alltså associerad seniorforskare på Utrikespolitiska institutet. mycket en... Mycket pålitlig människa med andra ord. Ja, och, En vars mm. ord är mer eller mindre religion och inte bör ifrågasättas. Donald, Trump... ja, Donald Trumps strategiska brister gör att han och sin sida satsar på att mobilisera väljare som redan gillar honom. Att han värvar egna omklädningsrummet. Ja. Det är väl... ja, därför det där, han där är i Kalifornien, New York, där han är som ja, alla... jag tror. Ja. Så är det faktiskt. Ja, ja. Han har mest varit med i konservativa medier som ofta riktar sig till män och undviker mainstream-media till stor del, enligt NBC i alla fall. Då, sådär. Och, ja, enligt partistrateger som kanalerna pratat ja, med. Kanske försöker de se på lyckokast i sista minuten. Alltså det finns ingen logik, rim eller reson bakom vad kandidaterna gör nu säger demokratiska tidigare strategen Chris Koffin. De chansar alltså. Så förstod den strategen i alla fall. Ja, ja precis. Alltså. I USA brukar man tala om begreppet October surprise eh, som en stor överraskande X-faktor eh, som ofta uppenbarar sig i valrörelsens slutskede. Ja. Ja, det är konstigt. Och, och Vissa tror att Biden kan få en möjlig uppgörelse gällande Israel och Iran. Alltså. Ja, jag vet inte. Men, men, men jag lutar åt att den frågan ger mer oro än förhoppning. Det, det råder en misstro mot nya engagemang som i Afghanistan. Det finns också en oro över att USA ska dras in i Ukraina-kriget, säger han. Ja, Ja. Uh. Mm. Okt <rätts> <rätts> uh -huh. Uttrycket oktober surprise föddes i Ronald Reagans valkampanj 80 då republikanerna fruktade att eh, president Jimmy Carter skulle lyckas få, få de 52 personer som suttit som gisslan i Iran i ett år frigivna med en i så fall stor diplomatisk fjäder i hatten inför valet. Det är skedde så, alltså. De släpptes bara ett par minuter efter att han hade avgått. Ja. Mm. Det hände inte. Årslagen av tillfångatagandet inföll på valdagen. Vilket istället påminner amerikaner om gisslans utsatta situation. Som, att, som ett mått på Irans aversion mot Jimmy Carter frigav sedan gisslan bara minuter efter att Ronald Reagan installerades som ny president. Ja, konstigt. Och Bush, han körde rattfull och ville inte tala om det. Och den där valvinsten mot Al Gore i Florida. Mm. Rösträkning. Ja, jag vet ju inte. Nej, det var den första gången i mitt liv i, mitt liv i alla fall, ja. som jag var medveten om att det var... Ja, de höll på där borta. Ja. Ja det där är ju väldigt konstigt alltså. Mm. Det där är en udda tid i historien när Reagan kom ja. till. Mm, det hände mycket saker mm. där. för och åtta det. år sedan... Och sen, och sen ska man ju inte glömma då liksom att, att det, när de väljer Reagan det leder fram till att Sovjetunionen kollapsar. Ja. Mm. Så. Mm, så är det. Och andra... 85 där var han Nyinstallerad. Och med i maj så var det på honom de på one och, och, och Nu fick det vara nog liksom. Mm. Ja. Det var jävligt märkligt. Mm. Ja det hade inte sett bra ut om han och Palme kom överens. he <laughs> <laughs> Det hade varit djupt olyckligt. <laughs> Världen var helt bra bra. enkelt inte mogen för det vid det tillfället. Exakt eller? så jag Det var alldeles för så tidigt, tidigt. För något sånt. Ja, ja. Ja, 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 Då var det tur ja, ja. att inte du och jag var strateger på plats alltså. Ja. Det hade inte blivit bra faktiskt om vi är suttit då som vi gör nu. Det när, nej, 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 nej. Det hade nej. blivit dåligt för oss också. Ja, ja, jag hade blivit på hade... fruktansvärt dåligt humör, det är helt säkert. Ja, ja det hade jag också blivit. Och, och... Nej, det, Sitta det var... och något sånt då. Ja, men du vet. Eh, ja, goda vinner åldras helt enkelt. Det är bara så liksom. Ja, men... Tack och lov, så min erfarenhet är från det i alla fall att man blir ju lite lugnare när man blir. Och ja, men, ja, eftertanken, <laughs> och, och eftertanken har inte sällan något bättre grund med viss naturlighet alltså. Så är det faktiskt, har man ja. förvaltat sitt liv någorlunda väl så borde det vara. Ja, har... Men när vi tar det här då. då bara fyra dagar innan valdagen tjur, 2004 dök Usama bin Laden upp på en video där han tog på sig ansvaret för terroråren 11 september 2001. Och Samtidigt varnade USA för att inte slå till mot muslimska länder. Ja, Det var ju konstigt. Demokraten John Kerry klagade efter valförlusten på att han åter satt fokus på terrorism. Vilket han menade gynnade den sittande presidenten George W Bush. Alltså. Och, och Man, man får väl nästan misstänka att George Bush hade eh, ja, kriget mot terrorismen i sinnet när det där inträffade. Kan man inte säga det är ja. Och För åtta år sedan öppnade FBI-direktören <laughs> FBI James Comey en utredning gällande Hillary Clintons e-post eh, e under hennes tid som utrikesminister. Och den där utredningen har väl aldrig blivit riktigt kvar, klar? va? Det vågar jag faktiskt inte svara på. Nej, men det har... Man har i alla fall inte redovisat slutresultatet. Och det, har hit, mm. det har hur som helst inte hittills lett till några eventuella rättsliga påföljder så vitt vi kan utröna. Nej. Nej, och, och med tillägg då så vitt vi kan utröna utifrån den offentliga informationsmängd som står mm. finns att tillgå. Mm. Ja. Och ja. Och, och, hennes tid som utrikesminister det försvagade hennes position i slutspurten mot Trump som senare vann. Och ja, James Comey ja. mm. I väntan på en ny överraskning siktar Trump alltså nu främst på att övertyga vita kvinnor utan collegeexamen att rösta på honom. Medan Harris västrar sin kampanj för att locka svarta män enligt Jan Hallenberg då. Mm. Eh, ja. Demokraterna förlorar de vita rösterna. Mm. Inte om man inte vunnit en majoritet av vita amerikaners röster Lyndon B. Johnson seger 64 Men hur var det där med Lyndon B. Johnson? Han kom in som vicepresident när John F. Kennedy föll bort. Ja, landet var ju uppror. Han. Ja, det var ju väldigt konstigt. Du. Ja och, och han som tänkte då splittra Och det sägs ju också ja. att... Det... Mm? Ja det sägs ju också att Lyndon B Johnson det, är det första han gjorde var att ta tillbaka, dra tillbaka en sån här, ett förslag från Kennedy angående pengar helt enkelt. Mm. Mm. Men det var ju konstigt. Kanske det var samma ja. banksystem som var på tapeten som nu då? Nej, det inte fan. Ja. Det var nog ett helt annat. Och här kommer avslutningen då. Folk tror inte på samhällsinstitutionerna. Eh, mm. Där gör sig Demokraterna en illusion. Vita män tittar på Donald Trump och säger att sådär vill jag också vara. Med mycket pengar. Och då bortser man från de dumheter han säger, i Hallenberg. Som därmed... Eh, ja... Blev gör sig själv riktigt dum. Ja. <laughs> stupid is a stupid liksom. Ja. liksom. Mm. Mm. Ja det verkar så. Va? Det är ju så man kan argumentera när man inte har några argument i så. Mm. Man säger att den andre säger bara dumheter. Och så Jaha, nej, det hade jag, jag hade fel där. Hultin är här. Alltså. Ja, mm. och, och Hultin är en sån här följetong då som ni märker. Hon, hon går liksom dit hon ska hela tiden. Och, och, och ja, fyller den rollen. Ja hon kanske har gjort något jävligt dumt eller jag vet inte faktiskt. Och hon går igenom då den här intervjun som Kamala Harris hade då med... På Fox eller? Ja. Hon Och... har <laughs> roligt för att gå igenom någon Ja, Brett Bair där. Och jag vet inte. Mm. Mm. Ja, de flesta som har sett det där har väl det ganska klart Först att det där var väl kanske ingen Veritabel succé alltså för Harris. Det, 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 så kan man väl säga i alla fall. Jag, tro, jag tror de flesta som såg det är överens om det. Och... Ja faktiskt. Det är svårt, svårt att säga naturligtvis men ja. Jag tror det. Mm. Och med avseende på hur vi började då så, så kan man ju på något vis tänka så den där universitetsvärlden verkar ju vara och, om då den här högst upp då sitter och håller på sådär. Då, då känns det ju som att då finns ju risken att det inte är så bra på alla andra håll och då kan man ju också säga så här. Om det är fallet då, då kan man ju nästan vara helt säker på att det är meningen. Mm. Exakt, och och det i sin tur faller ju, ja vad ska vi säga? Det slår ju igenom då, så att säga, vad blir det längst ner? Och då finns det så här på, i Svenska Dagbladet idag att färre borde lalla runt på universiteten, Hugo Rehnberg då? Är det ingen mer känd journalistisk förmåga men ändå. Eh, nu gör han det han ska i alla fall, vad han nu är för något. Mm. Ja, i, i... ja Jag måste säga jag är svindolig på dessa journalistnamn. nej alltså. ja, men man måste liksom Några hålla fast... reda på Dora. dem lite grann. Jag alltså. det är bra, men jag verkar inte vara kapabel att göra det. Är de på ja. de fast de där jävla namnen alltså. Eh, men, men i alla fall, i dagens system som är då här, mm -hmm. funktion definitionsmässig funktion, eller funktionsmässig definition. Så kan man ju säga så här att det, allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är ingenting som tar i först Punkt slut. Vi börjar där. Liksom. Och, och då undrar ju Värna av ordning vad, vad, vad kan de utbildningarna syfta till? att Är det till allas bästa? Nej, inte rimligtvis för då går det stick i stäv med, med systemfunktionen. Så det, det, det kan det inte vara. Nej. Konstigt nog så utbilda systemet sällan människor till att motverka sig själv. Det är jättekonstigt det där. Ja men eller hur. Mm. Mm. Och, och, nu och det är också en ja. sak då som när, när, när folk håller på och vi måste fixa systemet. Nej. Systemet är designat så här. Mm. Det ja. behöver inte fixas. Det fungerar ja. precis som det är tänkt. Ja. Studenter vid amerikanska toppuniversitet är inte kapabla att läsa böcker enligt en artikel i The Atlantic. En litteraturlärare vid Colombia förklarar att många av hans elever inte klarar av att klämma en klassisk roman på två veckor. Skämt om tjockskaliga amerikaner flyger tyvärr inte. Trenden med sviktande läsförståelse gäller i högsta grad på svenskar också. Ska man tolka kurvan i senaste PISA-rapporten kommer vi snart få svårt att begripa enklare bruksanvisningar om de inte förvandlas till Youtube-klipp. Som vanligt famlas det efter förklaringar där smartphones och bristande koncentrationsförmåga ligger i topp. Varför tas de här dumdristiga besluten från första början? Ja, det kan man ju fråga sig. Det, det kan ju vara så att det är meningen alltså. Å andra sidan så kan det ju vara att det är människor som misslyckas med precis allting de företar sig genom hela livet som håller i det här. Ja. Så kan det ju också vara. Vi vet ju inte. Nej, det vet inte. Utan man får fundera och så får man dra lite slutsatser utifrån. Ja. De, de har... man Skribenten här säger så här. Jag har en annan gammal käppe som väcks till liv när jag läser om alfabeterna. Något som ofta slog mig under mina egna universitetsår på 90-talet. Det lallar runt en massa folk på högre akademiska utbildningar som inte har något där att göra. Vet inte hur de lyckas ta sig in. Glädjebetyg, högskoleprovsfusk, idrottskvoter. Kanske pluggar de skiten ur sista året på gymnasiet. Alldeles oavsett är det smärtsamt tydligt att deras intellekt inte lämpar sig för högre studier. Ja. Nej, det... Det, det, det kan säkert vara... Jag måste med. säga att jag, jag tycker det är jävligt charmigt med människor vars intellekt inte passar sig för högre studier i det här jävla systemet. Mm. Mm. Det, det kan man säga. Mm. Och, och Ja som sagt, om, i, i systemet är ju i systemet. Det är ju inte mer än så. Systemet alltså. i systemet. Är systemet. Ja, det tar upp plats för andra som bättre skulle kunna tillgodogöra sig utbildningen och samtidigt knäcker de sakta men säkert sina självförtroenden. Vem ska göra det, på vilken grund då? Ja, kanske inte bara det. Alltså, självförtroende det är en prestationsgrej. Och, och, så det är en sak, men självkänsla är något annat. Och har man tillräcklig självkänsla mm. är inte självförtroende någonting som man behöver i någon särskild utsträckning. På det sättet. Nej. nej det är bara, alltså, den, den tillväxten i självkänsla är förminskningen i behovet av självförtroende. Mm. Det kan man absolut säga. Ja. Mm. Och, och man själv är sin egen värsta fiende då i ofta Vad ska alla andra tycka? Liksom. Ja, det är ju så. Helt i onödan alltså. Det borde gå yrkesutbildningar eller ges ut i arbetslivet direkt. Ja det kryllar ju såna sådana jobb. Ja oh. mm, ungefär så. Mm. Det systemet har gjort oh. massor oh. Ja, jag, jag tror att viss förklaring går att finna i en Svenska Dagbladartikel artikel från 20 augusti i år. Läraren Katarina Glas beskriver där hur ängsliga medelklassföräldrar drivna av rädslan att deras barn ska bli arbetare. Ja, förpästa livet för pedagogerna genom att konstant gripa in i skolverksamheten. Mardrömmen är alltså att ungarna ska göra en omvänd klassresa. Därför pådyvlar mammor och pappor den idén att enda vägen till lycklig framtid går via en högre utbildning. Ja, att ge, de här Genusterapeuter, det är ju grejer alltså. Mycket jobb finns det. Så att, och det är framförallt skapar en väldig massa produktiv nytta. Mm. för allmän. Däremot så har han ju vet Min, ja, min föräldrageneration, Håran, jag är föräldrageneration. För dem var utbildning jävligt viktigt. Alltså när, jag, när jag hoppade av gymnasiet, det var enda gången som morsan blev riktigt upprörd. Alltså. Det var viktigt med en utbildning. Ja, mm. Det satt fan mig i ryggmärgen på 40 ja. och fortfarande de bara, Men det är klart, ja, att man trodde ja. ju på systemet. Ja, ja, och varför ja, skulle ja, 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 ja. de inte göra det? De drog ja. ju nytta av det. Det fungerar ju när det sjösattes. Ja, det är fall. och lite sorgligt. Jag trodde att vi hade kommit längre. Man kan få en alldeles utomordentlig karriär och ett lyckligt liv utan 200 högskolepoäng. Ja då, Är du 20 år gammal och osäker på din intellektuella kapacitet? Köp ett exemplar av Processen. Den är 268 sidor lång och hyfsat lättläst. Ger dig själv en deadline på två veckor. Om du inte lyckas läsa och i stora delar drag i alla fall förstå Kafkas roman på den perioden är högre akademiska studier ingenting för dig. Och, och det kan man ju faktiskt också sympatisera med för dagens högre akademiska studier verkar ju leda mest till toppen på hela den strukturen. Och där verkar det inte vara så bra klimat. Så är det ju. Jag skulle nog också, jag har läst Kafka, jag läste den på mindre än två veckor och det är många herrans år sedan. Man kan väl säga att det var en av de böckerna som definitivt gjorde att jag, nej, högre studier det kan nog kvitta. Ja det kan nog kvitta ja precis. Ja, det blev lite mindre klart för mig efter att jag har läst den boken. Det är ja. Helt säkert. ja. Ja, men han beskriver ju för fan systemet. System. Ja. Mm. ja. Och sen kommer det, det konstigaste hittills i år i alla fall i eh, Svenska Dagbladet. Jag väljer hellre koleran än pesten. En ledarartikel alltså på ledarplats. Edvard mm. Blom, det är han den där trinde gubben alltså. Så, ja, det är ju som... han som Per gillar så mycket. <laughs> Jag hade på så man innan vi... Det där verkar ju vara en riktig jävla... Oh, mm. Det är en människor där människa man undrar liksom vad finns fyller en sån för, för funktion överhuvudtaget? Ja jag vet naturligt. inte. Men, ja men nu är han här i alla fall i den här positionen. Ja. Det, det, det är ju det som han framför i sak då som han ah, skriver så här, eller Han skriver så här. Jag har alltid värjt mig starkt emot stora allianser i politiken. Det känns som om man lurar väljarna. Och, och I Sverige tror det en koalition över blockgränsen alltid innebär att maktpartiet Socialdemokraterna bestämmer det mesta. Eh, vi är många allmänborgerliga väljare som fann det beklämmande oförklarligt att de tidigare allianspartierna trots åtta år i opposition mot regeringen Löfven och Andersson vilka gav så många anledningar till missnöje, fortsatt att ligga under opinionsmässigt. Alltså en mm. människa som på fullt allvar diskuterar partipolitik. Ja men kanske är det väl det som man är ute efter? Ja, visst, fine, så, fine, ja. Fine, det är, ja visst, men... Mm. Oh. Ja men, men som sagt det är inte för dig och mig det här skrivs alltså. Nah. Mm. När Sverigedemokraterna samtidigt växte är det inte så konstigt, inte konstigt att man lite till mans började fundera på om inte borgerligheten skulle kunna hantera SD som S hanterat Vänsterpartiet. Använda dem för att få makt utan att ge så mycket utbyte. Moderaterna och Kristdemokraternas väljare såg det nog inte ens som ett offer att ge SD inflytande på invandringspolitiken. Vid det här laget hade ju rent S skaffat en stramare invandringspolitik en Ny demokrati någonsin formulerade på 90-talet. Själv tycker jag att regeringen Kristersson har varit framgångsrik. Det är klart jag kunde önska en mer borgerlig politik men den har lyckats lika bra som tidigare borgerliga majoritetsregeringar. Vilket är imponerande. Det där stycket tycker jag är lite Mm, Det kan man faktiskt mycket väl säga alltså, mm. det är precis likadant som tidigare och på den tiden när det begav sig så sa ju Gösta Bohman någonting. va Ja, om den svenska vet. befolkningen. Och, vi hade och, och, aldrig kunnat hålla på som vi gör om den svenska befolkningen hade förstått mer än vad de gör. Och Edvard Blom, man tycker det är imponerande. Ja, det, så kan man ju, ja. med viss... det kan jag förstå att han tycker, för han verkar ge ett, in, han ger ett intryck av att vara människa som blir imponerad. och sånt. Ja, men jag tror inte han blir det ändå, jag tror han är ruggigt sarkastisk. Nej, det jag, jag, tror, jag tror vi får släppa lite på, på återhållsamheten i, i att så att, säga, ja, ja, så att säga benefit of the doubt. Va? Det måste nog faktiskt verka som att det stormar på det havet. Liksom. Jag tror inte att SDs ledarskick kommer att sätta demokratins bevarande före sin eh, vilja till makt. Vad säger han här? de alltså, kommer att sätta demokratins bevarande före sin vilja. De, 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 de vill alltid alltså att ha. De, ja. de vill ha makten och tänker bli <laughs> diktatorer. Det är säger. Mm. Samtidigt, Så samtidigt har tidssamarbetet skavt. Problemet har inte i första hand varit SDs officiella politik utan deras förflutna. Även om vi har lugnat samhället med att det vore än värre att ge Vänsterpartiet inflytande. Det enda parti som faktiskt en period stött Nazi-Tyskland när det var i allians med Sovjet. Och, och, och som idag har aktiva medlemmar som stödjer antisemitiska terroristorganisationer. För mig har alltid den beryktade järnrörsincidenten varit mest problematisk. Jimmie Åkessons åsikter när han gick med i partiet kan man kanske vifta bort som en ynglingsförvirrade förvirrade tankar. Men att svenska politiker likt SA-busar rustade sig för gatuslagsmål har aldrig kunnat smälta. Även om inc incidentens betydelse sjunkit undan i många medvetande i takt med att också räntsat upp i Partiet och gett ett sannsatt intryck i tv-debatter. Jag fattar aldrig hur, hur den där filmen blev officiell och, och lämnade Kent Ekerots biltelefon. Det kan man faktiskt fundera på. Han ja. kanske har skickat den till någon polare och så. Mm. Men, men när nu såväl partiledare som flera höga sd visar sig umgås med personer inom brutala gängbrottsligheten har masken fallit av Åkesson och hans kumpaner. Jag tror inte längre för fem öra att SDs ledarskap kommer att sätta demokratins bevarande före sina egna sakpolitiska åsikter eller sin vilja till makt. Ett krav man måste ställa på alla partier, särskilt nu när kampen står mellan demokratiska rättsstater och terrorns diktaturer. Jag, jag, jag tycker det här, det här är bra, lagom nivå. Och skapar den optik som förmodligen är avvägd för att passa in just idag. Om jag tycker som Så är det som ja. ja. Om knappt två år är det val. Och och om två år har vi fått fram något att gå och välja. Då, kanske. Men, och, och, eh, M, och KD och Liberalerna måste nu bestämma om de vill förlänga samarbetet med Sverigedemokraterna om valresultatet blir liknande dagens. Alternativet till en regering med stöd av demokratiskt opolitliga partier är endast en stor allians. Jag anser förvisso S vara huvudansvarig för de flesta problem vi har i vårt samhälle idag och, och det tar emot att gå i allians med dem man hela sitt liv har försökt att bekämpa. Jag har dock full förtroende för att S aldrig skulle försöka avskaffa vår demokrati. Eller bryta mot dess grundläggande spelregler. Ja... Det kan tyckas vara ett val mellan pest och kolera. Men vore jag i Kristerssons kläder då skulle jag välja... ja... Cooler, alltså. Ja Skulle jag då välja kolera? Ja. ja, jag vet inte. Det är ju en udda artikel. Av en, fine, udda, absolut. av en udda författare. Av en udda författare, ja visst. Fine. Eller jag ska i alla fall ge skena av vad det. Men hur det är i verkligheten mm, det vet vi som sagt ingenting om. Men att inte den opinionsbildande effekten av skribentens person. Ligga... Den, den är nog invägd i det här. <går> ja, det kan man säga. Den är nog invägd i det här. Ja. <går> ja, det tror jag faktiskt. Ja. I övrigt, så alla såna här artiklar som behandlar partipolitik och sånt, jag har bara en sak att säga. Ekonomi styr politik och bankerna kontrollerar ekonomin. snabbt. Partipolitik är till för att dölja denna realpolitik, detta realpolitiska faktum mm. det, var, det är det enda jag har att säga att Edvard Blom efter en sån här, sen får det vara hur opinionsbildande du vill ja, ja men det finns, finns andra som kan ta upp diskussionerna ja, ja ja absolut och, och jag säger inget, alltså det är ju inte så, mm. så att inte den här artikeln behövs nu det... Nej det kan man inte säga Nej. Det är bara det att jag... Är... Och, sen, och sen kommer det passande sen... nog då anheb-line här. Och, och det handlar, vet mm. du vad, häpnadsväckande nog om relationer. Ja, och, och det inte den heller men hon skilde sig tydligen. Ja, men relationer har du läst en annan liten bok om. Ja. Och, och Det handlar om relationer och det ligger i tiden. Varför? Därför att vi måste ta ett steg, därför att vi måste gå från att vara filosofiskt materialistiskt orienterade till att bli då filosofiskt idealistiskt orienterade ungefär som den amerikanska konstitutionen mm. tar uttryck eller i avstamp i en tanke om en tanke. Mm. Mm. Och sen när det gäller relationer också så, här, så är det liksom att du kan inte vara utan relationer, det går inte. Frågan är alltså inte om du ska ha en relation eller inte utan frågan är vilken kvalitet det ska vara på. Mm. Det är den enda frågan. Och... En relation var du var som du vill eller inte med N allt. Så an... länge du lever. Ja, när Ann Heberleins skilsmässa stod för dörr började hon reflektera över sina såriga uppbrott och tog hjälp av kändismetoden Conscious Uncoupling. Eh, Resultatet förvånade henne och den kom igår då. Eh, ja, och jag brukar, hon brukar tänka, så, tänka att så länge man kunde vara i samma rum utan att avsky varandra kunde man lika gärna fortsätta vara gifta. Och, och det kanske man ja, kan kommentera på olika sätt, alltså, men vi, vi passar på det just nu. Det vittnar om att jag hade ganska låga förväntningar på ett äktenskap. Man fick härda ut helt enkelt och kämpa på. Och, ja, ja, jag vet inte om jag behöver kommentera. heller. Sannolikt skulle ett nytt förhållande ändå så småningom bli förutsägbart och otillfredsställande eh, som det jag redan befann mig i, tänkte jag. Så varför röra till det? Den inställningen har lett till att jag stannat alldeles för länge i dåliga relationer. Och att Uppbrottet, när det väl kom, över 50 av alla äktenskap slutade skilsmässor alltså, blivit en bitter och tråkig historia. Nyliga, min nyliga äktenskapskris fick mig att intressera mig för Gwyneth Paltrow och, och de råd hon en gång hade för att bryta upp medan man fortfarande tycker om varandra med ambitionen att fortsätta vara viktiga människor i varandras liv. Alltså. Och I mars 2014 postade Paltrow en text på sin plattform Goop som populariserade relationsexperten Katarina Woodward Thomas begrepp Conscious uncoupling, direkt översatt medveten frånkoppling. Det var hennes sätt att berätta för världen att hon och dåvarande maken Chris Martin, sångare i Coldplay, hade bestämt sig för att gå skilda vägar. Den mycket förståndiga och liksom blodlösa texten ville förändra innebörden av skilsmässor och betona båda parters ansvar för det brustna förhållandet. Gwyneth Paltrow uppmanade till civiliserade, lugna och vänskapliga skilsmässor. Men det kan man väl säga så här... D -d där kan man ju väl eh, säga någonting. Då. Och problemet är väl när man har gått in i... Giftemålet får nog anses vara en av en tämligen dyster... Ja. Moralfilosofisk natur, alltså det, är, det är filosofisk ja, materialism alltså. Det är ju en ek mm. alltså, ekonomisk överenskommelse. Det är, det är ju inte så mycket annat. Liksom. Nej, alltså, äktenskapet är ju skapat för att myndigheterna ska ha en anledning att ja. lägga sig i människors relationer. Vad det ja Och, och hon hon på en separation som möjliggjorde en fortsatt tät relation med den man som är far till hennes barn och önskade gemensamma jular, middagar med barnen och kanske till och med semesterresor. Hon önskar att de skulle kunna fortsätta vara en familj också efter uppbrottet. Och, och människor blev rasande. Alltså. Många år senare beskriver hon i tidningen vågat hur chockad hon blev över en tsunami av hat som välde över henne i samband med hennes försök att diskutera harmoniska skilsmässor. En märklig mix av hånfullhet och ilska. Och det är klart att filosofisk materialism är ju vad det är. Mm. Det, det är ju så alltså. I hög grad. Ja. Och har man det till grund för relationerna, ja men då är det ju som det är. Och det går inte att göra så mycket åt. Mm, jo, ja. det gör det ju. Men... Ja, det går det. Man kan ta ett steg. ja Mm. Det, det, precis. Ja. det går inte att göra så mycket åt. Alltså, en relation är tvåvägar. Du kan mm. bara göra någonting åt den ena delen. Exakt, alltså. Ja. Alltså. Ja. Om den andra och, är den är. Den andra. Ja. Och, och där, där kan man faktiskt säga så här. Att det, ett tecken på att man inte hanterar det där på ett tillräckligt bra sätt det är att de här gamla exen... Man är helt enkelt inte vän med dem fast man har barn med dem. Det, det, och, och Jag skulle säga så här då för att koppla in på det här. Det kommer att visa sig vara ett minimikrav. <laughs> Just. Alla de här arga, de lär få... Och... och alla dessa jävla människor som använder barn som slagträ mm, i skidspel. Mm, det är någon, de känner en sån situation. Ja. Oh. Det är tråkigt. Ja. Ah, ja. Paltrow var inte obekant med hat och hån. Genom åren har hon talat sig varm om Eh, reikihealingens förtjänster, förespråkat makrobiotisk kost och sålt stearinljus med doft av vagina och fått stå med att folk avfärdade henne som galen. Mm. Eh, men den vrede som uppväcktes av begreppet Conscious Uncoupling liknade ingenting hon hade varit med om tidigare. Nah, den filosofiska materialismen eh, Sitt sitter ut. nog djupare om man tänker sig. Och gå in Gwyneth verkar uppriktigt förvånad över reaktionerna. Hon vill ju bara hjälpa sig själv och alla andra att skiljas på ett bättre sätt. Varför blev folk så förbannade över det? Ett uppenbart svar på den frågan är eh, Gwyneth Paltrow. Ett annat är att många säkert tänker som jag tänkte. Varför skilja sig om och, och man fortfarande står ut med varandra? Och om man dessutom beskriver sin soon to be ex-man som sin bästa vän blir det eh, än mer gåtfullt. Ja, det vet inte jag om jag skulle säga. Men, eh, nej, inte jag heller. Paltrow levde i alla fall ett avundsvärt liv. Och, Aha, med sin brittiske rockstjärnemake som inte bara drog in en massa pengar, stoppade hitlisterna och skrev en fantastisk ömsigt låt till henne, megahiten ”Fix You”, utan också engagerade sig i olika begärtansvärda projekt. Hur understod hon sig att välja bort honom, en man som, har, som miljontals kvinnor skulle offra sitt ena bröst för? Raseriet var även ett uttryck, tror jag, Eh, motviljan att förvandla en tragisk händelse till någon form av personlig utveckling. -trip. ja men vänta. Konstigt. En tragisk händelse eh, till någon form av personlig utveckling. Vad är det för tragiskt med personlig utveckling? Ja, det kan man ju verkligen fråga sig. Om jag sitter här och gapar om att vi stod med hela ett lidande... Ja, men nu en händelse leder till personlig utveckling, var marken verkligen mm. tragiskt då? Oh. Och sen är det ju som alltid det här med jag tror ändå att känslor enskilda mm. är enskilda upplevelser. Ja, nu och så säger de så här, Ja, ja, det stämmer säkert på många sätt, men det känns inte så. Mitt i en brinnande kris som riskerar att förgöra en. I efterhand kan man ofta, inte alltid, se att en katastrof som drabbar ledde till något konstruktivt, kanske till och med något bättre än innan. Mm. Men vem klarar av att tänka så mitt i en separation eller efter att ha blivit utsatt för ett brott? Eller, eh, man kan väl säga att den som ful. klarar av det är ju att klarar sig bättre genom en separation? Ja precis, det är ju så mycket ja, man klarar av att resa sig ifrån som spelar roll helt enkelt. Ja. Ja. Ibland är livet fult, orättvist och hemskt. Nog måste de fula känslorna få finnas då? Ojo. ja! ja. Men någonstans på vägen börjar jag omvärdera Paltrows initiativ. I våras, tio år efter att Paltrow gav begreppet Conscious Uncoupling ett ansikte skriver hon på sitt Instagram att hon är stolt över att ha bidragit till att göra skilsmässor något lättare. När irritationen över dess äppelkindade idé om vänskapliga skilsmässor väl har lagt sig vaknade nyfikenheten över vad Conscious Uncoppling innebar. Boken Conscious Uncoupling, Fem steg ja, att leva eh, ja, lyckliga hela livet då, av Catherine Woodward Thomas, blev en internationell bästsäljare. Woodward Thomas är slagit igenom med Calling in the one eh, weeks To attract the love of your life, som beskriver hur hon lyckades finna sitt livs kärlek och få honom att fria till henne inom loppet av sju veckor. Boken såldes som smör och Woodward blev rik. Eh, bodde i ett underbart hus med sina drömmars man och deras barn och allt var frid och fröjd. Till äktenskapet tog slut. Katastrofen var ett faktum. Inte bara på det personliga planet utan också på det pro professionella. En skilsmässa var dålig PR för min metod, sa hon självironiskt. Som hon själv säger i en Youtube-föreläsning om det som blev uppföljaren till boken om att träffa sitt livskärlek, nämligen den, som, eh, ja, den om hur man lämnar densamma. Bortsett från det beundransvärda i förmågan att lyckas använda sina egna personliga framgångar, eh, fånga the one på sju veckor och misslyckanden skiljas medvetet och vänskapligt från the one i fem steg. Som steg i sitt karriärbygge finns det en hel del kloka insikter att hämta här. Alltså. Och, ja, med utgångspunkt då i att vi människor är rationella, så när ordvård Thomas. Då, var, så hela ordväsen är inställt på det här målet att befinna sig i relation med andra. Ja, Fast ja. jag sa du kan inte vara utan det Då du nej, nej. Ja, det är man på ett eller annat vis. separationen menar hon är ett modernt fenomen som uppstått som en konsekvens av att vi A. lever allt längre, B. praktiskt kan leva ensamma också om vi är kvinnor. Att separera är samtidigt, säger hon i sin Youtube-föreläsning, något som går på tvärs mot våra biologiska instinkter. I synnerhet om vi har barn tillsammans med personen i fråga. Ett uppbrott kantas av skamkänslor. Varför klarar jag inte av att leva med någon? Varför är jag inte värd att älskas, vilket späs på av omgivningsbeklaganden. Allt detta skapar en obehaglig känsla av att ha misslyckats. Men föreställningen om evig kärlek och livslånga äktenskap har rötter i en tid då människan dog betydligt yngre år än vad de gör idag. Då. Kanske är det alltså inte rimligt att tro att man ska träffa någon som man vill eller klarar av att leva med 50-60 år. Nej, då får man i alla fall lägga ner energi på att utveckla förhållandet. Det är helt säkert. Annars lär det bli samma soppa alla dagar i veckan. En mer nykter inställning, tänker jag, hon alltså. Det skulle kunna vara att människor förändras. Liksom deras önskemål och behov genom livet. En skilsmässa behöver således inte vara ett misslyckande. Eller ja, förändras, kanske man utvecklas och utvecklas tillsammans rent av Berik, berika varandra. Ja. Det är säkert sådana förhållanden också. ja, ja Den kan dessutom vara början på något annat. Och, detta något annat kan vara den som en gång var the one fortfarande måste ha en plats. Man slutar inte älska någon man en gång älskade skriver Woodward Thomas. Det kommer alltid finnas kvar delar och egenskaper hos denna person som man fortsätter att älska och det är en bra sak. Hon förespråkar uppbrott som präglas av gemensamt ansvarstagande som hela de två inblandade individerna, som därmed blir en god förutsättning för sundare och bättre kärleksrelationer i framtiden. I korthet handlar de fem stegen i en processen om att hitta sin egen känslomässiga balans och frihet, återfinna sin egen kraft och identitet, bryta destruktiva mönster och se sin egen del i de problem som lett till uppbrottet och slutligen skapa förutsättningar för ett nytt lyckligt liv. De fem stegen kretsar alltså kring dig och ditt eget ansvar. Tvingar dig att se både dina brister och försonas med dig själv. Kan man inte förlåta sig själv kan man inte förlåta någon annan, står det inte här. med jag lägger till det. Vilket är en för... Om inte individen utvecklas så kommer kollektivet att avvecklas, lägger jag till då. Ja. Vilket är en förutsättning för att försonas med den människa som du lämnar så att ni kan skapa en ny relation där ni inte är älskande utan vänner. En skilsmässa handlar på många sätt om identitet. Vem är jag nu utan min partner? Och vilka är vi för varandra när vi inte längre är gifta? Jag tycker att Woodward Thomas främst främstegsmetod ger goda redskap att finna sina egna svar på de frågorna. Om man släpper föreställningen att ett livslångt förhållande har ett värde i sig själv är Conscious Uncoupling en idé som kan bespara många människor mycket smärta. I all synnerhet för de barn som finns i närheten av en skilsmässa. Ju äldre jag blir desto viktigare tycker jag det är att försöka hantera livets med och motgångar med respekt. Både för mig själv och andra. En sådan ambition innebär att också en smärtsam livshändelse som en skilsmässa bör genomföras med värdighet och kärlek. Woodward Thomas metod, hur löjlig den kan låta, har hjälpt mig att se att det är möjligt att skiljas utan uppslitande gräl och dramatik. Den skilsmässa jag nyss genomgått är nog helt annat än min första skilsmässa, som var en mycket tråkig historia. Och man måste nog ändå framhålla att Svenska Dagbladet gör det här föredömligt när de publicerar de här grejerna i de här tiderna. För, för det är jävligt många människor som står i kön nu till parterapeuter. Mm. De, och är de har, de har blivit, fel men... utgångsläge totalt sett alltså för sin relation. Och, och det kan inget snack lappa ihop hur man än försöker. Det, det startade fel alltihopa. Så är det. Om du dessutom bygger på relationer eller bygger en relation på att den andra ska bekräfta den mm. hela tiden och dina föreställningar. Ja. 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 Men jag vet inte, jag är det är den som ska uttala mig så mycket om sånt det är kanske så här kanske, separation och sånt för jag har ingen. Nästa år har jag varit ihop med min fru i 40 år liksom. Så. Ja. Men du kanske är ett bra exempel på något annat då? Hon är ett jävligt bra exempel på mycket annat. Men du har inte inget, du har, du, har, du har ingen del i den här redaktionen alltså? Det har jag, men ibland anledningen till att den hänger, fortfarande hänger ihop, det är jag får nog fan, ge henne lite mer cred där. Jaha. Ja, ja, så, så ja, men jag kommer igen nu. Lite... 20, 20, 20, ja. För 20-30 år sedan, då gjorde jag saker, som hade hon gjort så, så vet inte fan om det fortfarande varit. Nej, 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 jag ska inte. Det kan vi så att säga lämna därhen just nu. Men vi är där vi är och vi strävar ihop ja, fortfarande. Ja. Och det är bättre än någonsin. Ja. Sen kommer en konstig historia här. Och, och, ja. Den, den, den så här. En professor är inte bättre än en självlärd. Det verkar vara ett återkommande tema nu här. Det verkar vara system systemförtroende. Och det, här, det, här, det, här, det, här, det här är ju inte liksom skrivet. Det här, är, det här är en annan typ av prosa men jag tycker den var värd att... Och, och, men man får hålla i minnet då att det är ett system som bygger på då bedrägerier och villfarelser och allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Medan de här allt fler människorna tror att det är precis, ja inte alls mm. så. det ligger ju den stora grejen. Mm. De utgår hela tiden ifrån att systemet är till för dem. Ja, men, men det är bara en del av problemet. Det att de, det att hon, eller de då, människor i allmänhet, är också, de är, är bara olika fördelningsbaser på samma filosofiska materialism. Det är inte så att de kommer enormt mycket längre utan har de chansen att sno allting av alla andra så skulle de göra det också. Mm, det, det, det är liksom absolut. det här som är tragiken. Att de inte är rika mm. är inte samma sak som att de inte skulle bete sig som svin om de hade chansen. Tyvärr är det så. Då. Ja. Ack mycket... juva medelålders skribentliv när man felnamnas och missförstås av någon som läst en text av en. Ja. Så det är så här det känns att vara Eva-Britt. Bratt, Eva Witt-Brattström och tvingas peka på sin backkatalog. I Göteborgsposten lägger Dante Löfmark ihop lite olika debattartiklar om personer och finner den gemensamma nämnaren vara bildningsförakt. Litteraturen behöver experter, slår han fast. Den debatten jag initierade i somras om litteraturkritiken utom som kunskapsfientlig. Universitetsbakgrunden hos eh, bland annat tidigare nämnda Blomkvist och Malm framhåller Lille Jönsson som negativt. Lömark anser tvärtom att en kritikerkår med universitetspoäng är en tillgång för litteraturen. Okej, okay. det jag faktiskt gjorde i min artikel om gästabudets Blomkvist och Malm med flera var föra ett resonemang om vad som händer när dagskritiken blir seminarium. Jag är väl inte helt oskolad själv, men och har kanske även lagt ett gott ord eller två för klassisk bildning. I mina dagar. Men vem vet? Den som läst mer än en text av Lille Jönsson, kanske? Eh, jag framhåller dock inte mina akademiska meriter i Och Poängen var att gästabudet gör det. Men akademin och pressen är olika sfärer. Det vi gör i dagspress är inte forskning och undervisning med svungigare formuleringar. Vi strävar inte, som i akademin, efter att dra linjer sammanfatta och göra teori. Recensionen är en ensam människas läsning av en annan ensam människas text. Jo, jag vet att den bilden är bok bokskrivandet eller bokskrivande är produktionsmässigt ofullständig men det är det rummet vi värnar. Vi står själva och över ska inte falla skuggan av eller från ett bord med kollegor bredvid. Kunskapsförakt är farliga grejer. Det kan få en att tro att en professor är bättre än en autodidakt även utanför universitetet och missa den fria kritikens, kritikens unika uppdrag att läsa texter och individer som var för sig uh, och, och försöka förstå vad just den individen menar. Ja, det verkar ju vara väldigt i ropet det här nu. Rör. Det verkar, som, mm. det verkar som åsiktskorridorer det inte står så högt i kurs. Nej, men. och intern ilska i Socialdemokraterna. Det är också mm. konstigt och, och vi vet ju det liksom. Att det här blir väldigt konstigt om man ta, läser upp den här drapan. Då, så, ja, det gör en viss skillnad att befolkningen börjar inse betydelsen av vad pengar är för någonting och vad det innebär. Det gör en alltså, viss jävla skillnad. Till sin skillnad. Och, jag vet inte. En upplyst och medveten befolkning. Ja, men nu, nu, nu får vi ju liksom lite så grann på Edvard Blom i det här. Och vi, vi kör den här. Så. Det kokar ihop. Ja, eller kokar, ho, ho, kokar i alla fall. Inom Socialdemokraterna efter uppgörelse med tidigpartierna. En profilerad riksdagsledamot vänder sig till partistyrelsen och kräver att beslutet drivs upp. Socialdemokraterna har gett ett besked som retar upp delar av partiet. Det är en krigsförklaring, säger en källa som är kritisk mot partiledningen. Allt handlar om landets nya ekonomiska plan som presenteras på torsdag eftermiddagen en, en kommitté med representanter från alla riksdagspartier gav beskedet att Sverige överger det så kallade överskottsmålet. Det har funnits sedan 90-talet och inneburit att staten som huvudregel ska spara pengar. Mm. Menar de då att de pengarna som staten håller på konto. Att de då så att säga tappar sin räntekostnad eller hur fan menar de? Ja, och, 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 det får du fråga dem faktiskt. Ja, ja precis. Och det är det här. Och, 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 men det jag menar då i det här det är ju att. När den här liksom så att säga konstiga debatten ändå, de dyker upp då liksom. Mm. Utan hänsyn till vad pengar är och att det är just det problemet vi totalt sett står inför. Och de konsekvenser som det kommer att medföra. Ado men det är, det är liksom när alla jävla artiklar och sånt i media. Det är, de... mm. Ja men det här är nog gjort så för att det ska kunna göras ja, ja. mer tydligt alltså. Visst, visst, visst. Ja. Och, och det där är konstigt. Men vad, vad jag menar är just det därför är det så jävla hopplöst att läsa media. För de, de, fan, de tar alltid avstamp ur fel perspektiv. Jo men de kan inte ta det ur perspektiv. Nej, direkt. nej, nej. Det måste nej, gå det så nej. här alltså. ja, ja. ja, de måste skriva så. Sen måste jag sitta här och vara sur över att de är tvungna att skriva så. Ja, istället för ja. Att införs ett balansmål som innebär att staten över tid varken ska gå med underskott eller överskott. Ja, nu verkar väl rimligt. Förändringen frigör betydande summor till stora investeringar runt 25 miljarder årligen och får inte tala om hur det skulle frigöra om vi inte hade det här systemet överhuvudtaget med räntebelastade skulder som allmänt betalningsmedel. Men det kommer vi till snart. Mm -hmm. Två partier står dock inte bakom upprörelsen, Både Miljöpartiet och Vänsterpartiet vill gå längre, låna stora belopp för investeringar och låta staten gå med underskott under en tid. Alltså. Ja. Inom flera och inom Socialdemokraterna finns betydande stöd för samma idé. Ja. Det är ju konstigt alltså. Mm. Om man, andra upp, upp, när man är öppna med vi besvikelse, en dålig överenskommelse, med de behov som finns kring klimatinvesteringar, bostadskrisen och mera så har vi inte tid att vara dumsnåla. Vi kommer att kunna bygga ut Sverige på det sätt som krävs, är Elva Barrio, och ordförande för S-studenter, kanske man ska tänka på här. Ja. Det blir jävla bisarrt att diskutera ekonomi utan att ha klart för sig vad ja, är. Ja, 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 ja. Och, och det allvarliga är att Socialdemokraterna inte har lyckats få till en förändring i enlighet med vårt kongressbeslut, säger då, eh, då? Markus eh, Kalifatides. Ja, jag vet inte. Det är ju lite konstigt faktiskt. Mm. Men det, det måste ju dras den här vägen och, och man får ju tänka på att penningens makt ju vara stor över sinnet i det här landet. Alltså det, det, men, mm. men det går inte till sist ändå. Alltså. Det finns <här> inte en möjlighet. Alltså. Ja. <här> <här> nej. nej. <här> ska smötna, det vad det ja, liksom. är. Den här ska vi hoppa oss igenom nu. Och vi, vi, vi skiter i det att S verkar inställda på att gå till val. av Henrik Torha. Det, det är samma visa i alla fall. Mm. Och, men här kommer någonting de konstigt. Den här... Ja... Sida där. Ja, det är vattennätverket. Ja. ja. Det verkar vara något som vi kommer få tugga på. Ett och en, en rak fråga från Sida. Hur många partners har ni? Mer krävdes inte för att biståndsfinansierade Global Water Partnership skulle drabbas av panik. Vi öppnar ett ormbo om vi inte svarar. Eh, SVT, kan om, vi nu... om, vi, om vi svarar. Ja, precis. Ja, SvD SV, kan nu visa att många av organisationens partners inte ens existerar. Men det är ju helt sanslöst. Vi öppnar ett ormbo om vi svarar, säger de. De är alltså högst jävla medvetna om detta. Ja. Vad finns det mer att säga sen då? Är jag jag vet inte. Jag, sätt, ja, ja men precis alltså. Och, och man påstår att man har 3500 3 partners då, Så är det ju inte liksom utan det, det, det... Och de är medvetna om det? Ja det är klart. Och, mm. och Man har ju kollat upp det här nu och som sagt... Ja Det kan vara som vanligt. Allting är genomkorrumperat. Alla vet om det och alla håller käften. Ja precis och det kanske är det som ska vara meningen att belysa med det här. Det kanske är det som... Är det? Ja. <laughs> ja Kanske det är som behöver åtgärdas, den här tystnadskulturen. Ja. Men jag har inne på det förut och det ligger ju i systemet. Är, eftersom systemet är som det är så finns det ingen som är beredd att kasta ja. första stenen. För det är ingen utan synd Nej, två, två källor inifrån beskriver nätverkets storlek som en av GVPs selling points i kontakten med Sida och andra finansiärer. Jaha. Och, men att de bara har 10 av det här det gör alltså ingenting då egentligen? Eller nej? De har, det är jättekonstigt, gröna, och man nekar från alla möjliga håll hit och dit. Alltså. Ja. alltså. Ja, jag vill veta vad som hände i viktiga internationella vattenfrågor på den tiden, och säger någon. Då, sådär, men jag skrev aldrig på något och de har ju tagit upp allting. Alltså. Mm. Det är ju liksom rena... Ja, tre, det det 300 det det klart, ja, men 300 av 3 är inte det lite? Det är ju hyfsat uppblåst, det påminner lite om, jag vet inte, ackumulerad antikostnad, eller något. Ja men lite så. Mm. Ja. Och, och med det... Eller, eller det överväldigande svarta majoriteten för ja. <laughs> Vuxna och liknande. ja. Ja, men Det är ju lite grann sådär. Och, och mm. vi hoppar lite neråt då till 25 oktober 44, 80 år sedan. Ja, under slutskedet av Petsan och operationen så befriar Röda armén den nordnorska staden Kirkenes och dess omgivningar Östra Finnmark och sedan hela nordöstra Norges territorium upp till Tanafloden från nazisterna. Och det här är lite speciellt för det är ryssar som, ryssarna som publicerar de här grejerna. Och, och mm. Det verkar ju ändå vara på något vis så att varför behöll man inte det där då? Om, man ah, hade... Om de nu har såna jävla imperiedrömmar ja, men och hur kom, upp, det, hela ja, hur kom det sig liksom att Finland ens existerar idag? Bra fråga. Alltså det är inte så att man från norsk och finsk sida känner liksom någon... Ja vad ska jag säga? Eh, lite sådär skämskuddevarning va? <laughs> ja. Ja men det, de lämnar ju tillbaka inte. landet för helvetes ah. jävlar. Och, och, och om vi säger så här att det var Josef Stalin som satt vid ratten. Han har ju inte eftermälet blivit så bra på. Men han mm. lämnade tillbaka de här grejerna i alla fall. Så är för, jag, jag är inte riktigt på det klara med hur man menar då från eh, norsk och finsk sida i den delen. Men alltså. inte alla men inte alla, alla finnar. Givetvis inte alltså. Nej, nej, nej. Men det är lite lustigt ändå. Alltså, måste jag säga hur jag tycker. Det är lite udda. Är det, när man ja. tittar på det. Helt klart. Ja. Och, Och sen också, jag med där uppe i gränstrakterna, ja, kirkorna, så den, alltså befolkningen har aldrig haft några större problem med varandra. De umgås. Nej. Går? nej. Ja, alltså de, nej. Ja. Den uppfattningen har jag fått i alla fall, att ja. de liksom aldrig under operationen där uppe torskade Röda armén då 6 084 personer i tyska koncentrationsläger i Norge. Eh, ja, det är otrevliga ställen. Varför torskade de eller förlorade de då 12 678 sovjetiska krigsfångar? Mm. Ryssarna förlorade en jävla massa folk under andra mm. världskriget. Ja. Och även under 90-talet. Ja. 1990-talet. Ja det tog de andra smällen. Ja, det där är lite anmärkningsvärt kan jag tycka. Och... Eh, ja, vad ska man säga? Amerikanska bombplan träffade hot positioner i Jemen påstår det amerikanska mm. försvarsdepartementet. Och mm, det må ju vara som det med den saken helt enkelt. Ja, mm, exakt. Och, och, Man kan ju i alla fall konstatera att det, det är ju inte nedtrappning där nere. Nej. 1721 Ryssland köpte hela Östersjöområdet från Sverige tillsammans med Livland, Estlandia, Ingria och en del av Karelen med Viborg. Ja, och Peter den första så kunde helt enkelt ta de baltiska staterna från ett totalt besegrat Sverige. Peter agerade dock mycket mer generöst. Han gav svenskarna statsskap och köpte de, de baltiska staterna, vilket hjälpte den svenska monarkin att fylla på sin krigshärjade skattkammare. Fredsfördrag mellan Sverige och Ryssland, då, som avslutade norra kriget 17, i 21 undertecknades i Nishtat den 10 september 2021. Ryssland lämnade tillbaka de länder som Sverige erövrade i början av 1600-talet och fick fotfäste vid Östersjön. De baltiska staterna var, under ett, underutvecklat till, var ett underutvecklat tillskott till Sverige, men efter anslutningen till Ryssland fick de baltiska territorierna en impuls till utveckling. Ja det har ju aldrig varit Sveriges idé att låta andra länder mm. utvecklas, inte i fred i alla fall. Ja Men det verkar ju konstigt alltså den här äh, Hamaskillen då som blev dödad. Indirekt eld Sabil då. Mm. För det där och... och mm. Men det var ju konstigt egentligen att det var en granatkastare, från granatkastare då. Det, var, det är ju helt otroligt alltså. Vill jag säga. En Hamasledare. Ja, det, det är ju väldigt sådär... Vad ska man säga? Eh, historiskt homogent med Hamas historia. Alltså, det kan man ju säga. De har aldrig kommit på det där själva med att använda granatkastare för att skjuta in på Israel. Nej, de var aldrig några militära genier. Som... Nej, det är jättekonstigt. Mm. Ja. Det är helt udda, faktiskt. Faktiskt är det jävligt konstigt. Mm. Men nu föll han offer för det själv. Alltså. Mm, ja, ja, jag vet inte. Ja. Ja, konstigt. Och, och, ja. Människor flyn, flyr, flyr från de här borner-svensk kolonierna som är Lettland. Jo, ja, ja, det kan jag förstå. Li, inte li, minst om de har ryska rötter så förstår ja, jag mycket väl att de drar. Dem. De verkar ju ja, helt rabiata där borta när det gäller ja, ryskt. Ja. Men samtidigt så vet man ju inte. Fan, jag vet bara via media liksom. Så... Ja. ja, det är lite undligt faktiskt. Mm. Och ja, vad ska man säga? Det börjar florera massa rykten här och var då som alltså, ja... Military Watch Magazine. Mm, det låter inte så ryskt i alla fall. Nej. Och väst förbereder sig för att Ukraina ska hamna under rysk kontroll. Ja, det kanske blir så under en övergångsperiod för det verkar inte vara som att Ryssland, om man ser inte ens historiskt, verkar behålla de här Nej de verkar inte intresserade av att styra över andra territorier. Mm. Om vi ska döma efter vad vi ser här hur de har agerat genom historien. Nej det verkar precis som det. Här. Men vad fan, senast så var de ju både i Berlin och långt borta i Frankrike och så åkte de hem igen. Ja. Om någon vill bygga en imperium, vad fan åkte de hem? För? Ja, det vet inte jag. Det måste vara någonting med där. Inte det är helt omöjligt. Om. Ja, det gör inte förmögen också. Ja. Jaha... Och eh, The Brilliant Miner of Ukraine. Och, och Det är den förre öbetypen där han som kan anmana en ganska bister uppsyn. Alltså. Salushny där. Och Salushny eh, känns ju som... Ja, oh, vad ska man säga? Han kommer nog göra någon form av återkomst i Ukraina skulle jag vilja påstå. Alltså. Det kan bli så, ja. Och han, han är nog inte överdrivet imponerad av ukrainsk banditism. Mm. Nej, det känns som att det... Ja. Och, och nu börjar man ju snacka om, om att... Ja, vad ska man säga? Mobilisera kvinnor helt enkelt. Mm. Om det nu finns några kvar, för de flesta jobbar som alltså luder i Tyskland. Ja, precis. Det verkar vara liksom en vanlig grej. Ja. Mm. Precis. Ja. Ja. Och Scholz, han tänker inte stödja någon plan från Zelensky. Sch Scholz, han är fan Camilla Harris. En run for the money här när det gäller ordsamland. ja. ja. Men det, han sitter ju, den han sitter, han Ja, det är han. Mm. Mm. I hög roll, kompis med Magda och valfusk på halsen. Som och en oppositionsledare dessutom, som tycker precis tvärtom och tycker man ska ställa ultimatum mm. till Ryssland. De får 24 ja. timmar på sig, sen jävla skjuter ja. man muskiner ja. på dem. <laughs> ja. Ja, och... och ja. Ja. Och Lavrov åkte till Istanbul för att delta i tredje mötet det där. Mm. Ja, Azerbajdzjan, Armenien, Georgien plus Iran, ja, alltså det, Ryssland och Turkiet. Ja. Det är ju ett jävla resande på ryssarna nu både här mm. och där och det är massa sådana här möten med olika organisationer och sånt och inte en bokstav i västmedia nästan. Samtidigt som Brics sjösätter ett nytt betalningssystem mm. Märkligt. Ja. Snacka om ja. ja det är dags att lösa upp en del knutar, vissa är över hundra år gamla. Ja det kan man väl ja. säga. En del är nog fan 400 år gamla. Ja. Ja. Så kan man säga. Ja. Så jodå det är hög tid att lösa upp. Och eh, ja, ungefär hundra av eh, Storbritanniens politiker kampanjar för Kamala Harris. I de... Och det är tydligen helt okej okay. om hundra ryssar har åkt över och kampanjat för ja, Trump eller vem ja, som helst. Vad hade hänt då? Ja, men det, är det är så Hyckleri det är bortom Ja, Ja, det är lite åt det hållet. Mm. Ja. Det kan det man ju tänka på. hon Kamalas behov Ja, jag vet inte vad, vad vi ska säga. Det verkar i alla fall som man har bäddat ganska ordentligt för att det ska bli någon kingsa för kingsa här alltså. The old ja. switcheroo. Ja, så är det nog. Ja, och eh, Hakan Fidan i, från Turkiet och utrikesministern där. Han eh, säger att kriget mellan Israel och Iran är väldigt troligt och Turkiet kommer att vara förberedda för ett regionalt krig. Och det här kriget kommer inte att hända utan deltagande av USA. Så det här kriget har varje möjlighet att bli ett världskrig. Ja. ja. Eller i alla fall ska ska skapa upptakten till då. Mm. Ja. Ja. Vi står nog fast vid det vi har sagt förut att ja, det kommer se jävligt verkligt ut men det blir inget fullskaligt. Ja det, det kan du det dig på att vi står fast Men jag, jag säger att ja, jag håller, jag håller fullständigt med han turken här. Ja. Jo, också. jo, men det måste ju se ut så. Mm. Ja. Jaha och i Norge hotar Volkswagen med att börja sälja bensin och dieselbilar igen. Och de känner sig svikna av den norska regeringen efter hela den här Elbilsbluffen går ju ut på att eh, länderna ska subventionera den här elbilsverksamheten. Mm. Det är inte ja. mycket med den här ekonomin utan bidrag om vi säger så. Och speciellt inte efter skuldmättnaden och inträdet. Mm. Ja Jag vet inte liksom. Det där är ju som bortom löjligt nu alltså. Det också. ja. Mm. ja. Faktiskt och, och Sverige supportar då Zelenskyjs segerplan säger Påjon. Det sa ja. det ju Billström när han avgick att vi är liksom, vi är inte de som är minst, står minst på Ukrainas sida. Nej. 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 Det spelar ingen roll vad Zelenskyj säger så kommer svenska försvarsministern stå upp och säga toppen det kör vi på. Ja. ja. Det är det som betyder det av annars. Oh. Det enda man kan undra lite det är ju lille Paul då liksom. Är han så här jävla dum? Nej åter, det, är han inte, det är han inte. Jag har svårt att tro det. Nej det, alltså. det finns det, inte, det, inte en möjlighet alltså. Du är alldeles för snäll. Ah, det, det tror jag, jag inte på då. alltså när det gäller. Nej det. men jag, jag håller med dig. Jag kan ja. inte. Ja men ja, han fast... stod för fan nere i asen nu. <laughs> det här är som Bergmark och Rönne och ja, tog upp ja. <laughs> Nej så dum kan man inte vara och det kan inte de här. ja Marcus Oskarsson har, har i alla fall eh, dragit en lans för utåt rodjur på väg att till liv. Forskare förtvivlade. Och, och jag vet inte. Vetenskapen uppges var nära ett kontroversiellt genombrott. Det gäller alltså eh, den här pungvargen då, eller australiska tigern. Mm. Mm. Jag vet jag inte om det, det kanske är, det kanske är bättre att satsa på dem Arter som faktiskt lever fortfarande lite grann och försöker väcka upp. Uh, det, jag, det gam, gam, en... var ja. ja Varelser mm. Men det här är ju ingen dinosaurie på det sättet. Den blev utrotad. Uh, 1800-talet. Ja, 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 1800. ja, ja, så det är talet Så det är ingen, ingen dinosaurie som sagt var. nej, nej ja, så är de inte Är de borta ja. så är de. Ja. Då får vi stå. Ja, lite så va. Domstol stoppar 13 avverkningar i skogar med höga naturvärden, systematisk skövling och det här är väl något vi har pratat lite grann om eh, vad man bedriver då på de här skogsbolagen. Och är det, är det väl ligger i samhällsintresset den här hysteriska vinstmaximeringen att köpa eh, jaktstugor för 250 miljoner? Jag vet inte om inte Holmen och SCA kanske ändå ska ses som, en sam eller ses som samhällskritiska verksamheter. Ja, om inte annat ska vi tillverka sprängmedel då för att kriga och ta dö på folk. Så, någon annan, alltså. så måste vi ha cellulosa. Alltså. Mm. Men jag vet inte om det här, inte det här snart börjar bli lite väl löjligt och de sätter alltså i system det, och skövlar de här. Det tycker man men å andra sidan det är som vi också påpekat med en, en gång. Det måste bli så dumt så löjligt som det mm. behöver bli. För till det. Mm. Och vi är inte där än. Det kommer bli dummare, det kommer bli löjligare. Ja. Oh. Men så är det ju. Så mm. är det ju. Ja, och eh, tio saker om Iran. Kan jag, vet du, men det, det, det är som var är roligast i den där... Det, det är, eller roligast kan jag inte säga, men jag tyckte av näsoperationer på kär, kvinnor. Det, det är tydligen... Och jag känner väl rätt mycket iranskor sådär. Eh, jag ska inte säga att de inte i... Har ja, väl inte sådär stora näsor liksom, så i... Men å andra sidan så, hur, hur vet man egentligen det om det är så att nästan alla opererar näsan? Det vet man ju Absolut. inte. Och försvars... det, är, det, är också, det är likadant i Thailand. Så. Många thailändare, de, tjejerna de, allt. de tycker att om näsan pekar för mycket uppåt så man ser näsbarn. De opererar också mycket näsor om de har råd. Jag menar vad kommer de här jävla idéerna ifrån? Ja, det kan man fan fråga. Folk måste fundera var fan har de fått den idén ifrån? Vem har placerat den? Ja. Kom de på själv? det själva? Det jag inte. tror jag inte. på. Mm. Nej. Försvarsmakten där de tror och undrar De man undrar vem som har stulit 70 militärfordon. Värde för mångbiljonbelopp och, och ja. Ja. Ja, men å andra sidan de som ansvarar för stället där de ska ha försvunnit de säger att nej, nej så många har aldrig funnits här nej. Det, är, det är lite oklart Nej, men, men det kan ju vara så att de inte har det heller och att man har sålt dem tidigare. Så kan det och sen... absolut kan det ja, vara. Så. Ja, visst. Alltså. Är så mm. så ja. är det. Men det, är med, det här har varit uppe förut. Det ja, ja, det är ja, del. ja, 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 Jaha, och Pentagon eh, tänker skapa deepfake-personer då. För att och kontrollera. Det har sig. de aldrig gjort förut. Nej, det är första gången. Nej, inte ett enda fake-konto funnits nej, någon nej, gång nej. på internet faktiskt. Och om de har funnits så har de aldrig varit ifrån godhjärtade myndigheter mm. i alla fall i Pentagon. Och så. Ja. Så. Ja, jag vet inte. Eh... Mm. Donald Trump, ja. Yeah. Our country has been poisoned. Ja, det kan man ju säga. Eller också har det ju nästan aldrig varit något annat. Nej. Och är, Nej. vad är det som förgiftar alla samhällen heter planeten och planeten? planeten ja. ja, men det är Ja, man kan inte skita just, i politiken. Är, men, man kan det är inte skita i politiken, Det skiter inte i dig. Kjell Larsson säger då, svarar på Norberg så här, Det skiter på dig menar du väl? Ja, det kan man ju säga. Ja, det kan man säga. Ja. Och jag, med, jag kan fortfarande sparka mig själv i för att det tog 50 år för man ju inse att ja. så är det just. Du kan skita mm. i politiken, men den skiter inte i det här. Och när man väl sedan har förstått att politiken styrs av ekonomin och bankerna, ja, då... Är... Ja. Mm. Och det här behövs opinion. 1958 alltså tilldelades en rysk och sovjetska författaren Boris Pasternak Nobelpriset i litteratur. I januari 2015 kommer inte att tro det avklassade klassade då CIA originalarkivet för närvarande otillgängligt. Ett hundratal dokument. Varför är det otillgängligt tror jag Ett hundratal dokument om Boris Pasternaks roman Dr Chivago. Det bekräftar att i princip alla, de alla redan visste att CIA främta, främjade aktivt detta och liknande arbeten. Det var fördelaktigt för dem. Dessa dokument avslöjar bland annat nya fakta. Det visar sig att CIA trodde eh, detta är inte min bedömning någonsin, att boken Dr Chivago har ett enormt propagandavärde och är viktigare än något annat litterärt verk som skapades i, i sovjetblocket. Det visar sig att Nobelpriset inte gavs utifrån litterära egenskaper utan som ett verk relaterat till propaganda. Vad konstigt! Va? Ja. Jag är chockad. Ja, men tänk att ryssarna visste det också. Ja. Eller CIA också, alltså. men det kommer ännu bättre. så här. För Det visar sig att CIA ligger bakom den första vågen av intresse för romanen Dr. Zjivago och dess publicering på ryska frågetecken. Den holländska underrättelse och säkerhetsagenten Jopp van der Wilden eh, såg till att den ryska texten av Dr. Zjivago uttrycktes på de Publishers Nu det gryter ton i Haag. Finns det någon fördel att göra så tror man vill påverka innehållet? Mm? Ja. Följaktligen publiceras den första ryskspråkiga upplagan av Boris Pastrnaks roman i en upplaga på tusen exemplar. 200 exemplar skickades omedelbart till CIAs högkvarter. Totalt distribuerades 435 böcker till CIA-anställda och informanter i Frankfurt, Berlin, München, London och Paris. CIA-chefen allendall! ansåg att operationen... Han som försvarade Wallenberg-bröderna i boscha Ja, det var ju det de hette, de där som vi aldrig kommer att ihåg namnet på. Ja. Ja, ja, det är ju ja, samma de som hade glömt. Nu Ja, yeah, satt den! Ja, precis. Fullt värd ansträngning med tanke på den uppenbara effekten på Sovjetunionen. Utdelningen av böcker upprepades vid, av flera tillhörde flera gånger. Sen. I juli 59 tryckte CIA 9 exemplar av romanen i en miniatyrupplaga. Boken själv angav inte vem som publicerade den. Denna gång var distributionskanalen World Festival of Youth och uh, Anne Studens i Wien. Kan du föreställa dig hur det agerar? Och, och du säger fredspris. Uh, det var den för, allra första upplagan uh, som blev det formella skälet för Nobelkommittén att överväga pastor kandidatur. För, för att Svenska Akademien inte har rätt att premiera en roman som inte gavs ut på sitt modersmål. CIA trodde att Dr. Chivago borde få Nobelpriset. Detta skulle hjälpa till i kampen mot Sovjetunionen och skulle bidra till förstörelsen av järnridån. Detta genomfördes som en del av det så kallade kulturella programmet, men i själva verket en global kampanj av inflytande för att förstöra det sovjetiska samhället från insidan. Här är ett tydligt exempel på hur litterär Eh, litterärt, det litterärt fungerar och hur konst, kultur och vetenskapsverksamhet används av västerländska underrättelsetjänster för nödvändiga ändamål. Det handlar om Nobelkommittén och västerländskt inflytande. När sekretessen avlägsnas av dokumenten publicerade CIA en förklaring där den klargjorde att det påstås ”uppenbarligen” Var Nobelpriset inte det direkta målet för amerikansk underrättelsetjänst? Nej, då kände ju inte Wallenberg. Wallenberg har väl ingenting med Nobel att göra i något sammanhang? Nej, jag vet Nej inte. det är med Varberg som har det. Ja, ja, och Nobel, ja, ja. Nobel, <laughs> Nobel, Nobel. Speciellt fredspriset och, och norska Ja. Mm. Specifikt så att uppmärksamheten hos publiken som bekantar sig med dokumenten vänds i rätt riktning. Ett tydligt exempel på hur litterära verk och människors verksamhet används av underrättelsetjänster för rätt ändamål. Det handlar om Nobelkommittén och västerländskt inflytande. Alltså. Ja, det var ju konstigt. Mycket. Ja. Som jag sa, jag är slagen om häpnad och, till, ja, och chockad och förvånad. Alltså. Ja, men det är jag också. <gåll> Absolut ja, alltså. Ja. Över att äntligen komma fram i uppen text hur det där är. Ja, så, jag, så, så nu hoppar jag ner till den här videon med, med Obama och, och Biden. Här. och, och jag, ju, jag, jag gjorde ju bara en blinkgubbe där. Oh. Ja, och den från begravningen där som jag och... Mm, mm, ja, mm. ja. Ja, ja, det är klart att det är en, en, en reaktion. Men hur kommer det så att den här kommer var inte Man Visste inte de där två att de var filmade? De blev filmade. Eller trodde. ingen kunde berätta för dem. Men jag trodde aldrig någon skulle använda materialet ihop med AI och sätta upp någon rolig text till, till äh, det. Nej, äh, äh, äh. ja, det är ju det alltså. Mm. Så. Det är ju det. Mm. Och men man måste, vet inte de att har de nu saker att säga till varandra skulle inte de kunna träffas någonstans utan att det finns en kamera? Utan de, mm. Jo. Mm. Det är bara så. Ja. Mm. Ja, Men igen som sagt var den är extremt rolig. Ja, ja, ja. ja absolut. Alltså. Uh. Ja. Ja, och. Obama som sagt var. Vi från väl se. Ja. Och det. var? vart. Ja. Som sagt, det är ju ja. ja. lite svårt att säga det där alltså. Mm. Men annars ser sidan röker han krak och... och alltså, jag vet inte. Nej jag vet inte heller. Men det är ju som sagt för så här, alltså där vi är nu så påminner han ju mer och mer om en säck full med skit skapad och placerad för att explodera mm. ungefär här. Nu. Så är det ju alltså. Frågan är väl bara hur medveten han är om det själv. Det, mm. det är väl där det hamnar. Mm. Ryska ambassaden i USA då? Det här med, med liksom att eh, kämpa för en rysk förlust. Och, mm. ja, och, och som en ansvarig statsmakt då är Ryssland inte så intresserat av att förstöra så att säga, banden mellan två stormakter. Så att säga, i, i, inom ramen för ja, Alltså den som inte ser är den vuxna i relationen mellan Ryssland och USA? Och... skaffa också, men... mm. ja, Det går så långt att alltså, ambassaden uppmanar alltså amerikanska journalister att inte eh, förvränga uttalanden från ryska officiella sammanhang eller förhåll, då. Och mm. Mm, Jag vet inte, det här är ju liksom, det blir ju inte bra. Alltså, man måste ju nästan säga så här, ur ett strikt amerikanskt perspektiv i det fallet så är det ju så här att det är de här journalisterna gör är och påverkar de amerikanska relationerna till främmande makt. Jo. Och det, det, det är på något vis ett högmålsbrott i andra sammanhang. Alltså. Ja, så är det. Definitivt. Kan det tänkas gälla här också? Nej. Man kan väl säga så här. För vi har ingen konstitution. <laughs> nej, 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 nej. Ja, nej, nej, nej. <laughs> ah, nej, jag ska inte hålla på och löjla ja, I, alla, äh, I alla händelser under en förvaltningsassistans så kommer det andra lagar att träda in. Och då kan man jo. säga så här, då kommer det inte vara så där särskilt lyckat att vara Wolfgang Hansson. Om man, Eller nu, vi, en... ja, om man nu inte... Eller verkligen... Lindberg, vad heter han, Lindberg, Untunga. ja. Svensk journalist också. Det... Mm. Men det är som sagt det är svårt att säga vilken roll de har spelat. Absolut. Mm. Och allt sånt finns jättesäkert dokumenterat. Så är det också. Ja, så är det också. Mm. Och Recep Tayyip Erdogan tycker det är fel att kalla Israel en stat och dess upprättande 48 var en katastrof. Israels politik för ockupation, förstörelse och avrättning har fortsatt utan avbrott i 76 år. Faktum är att blodutsjutelsen i Palestina aldrig har upphört. Du, ni förstår, staten Israel grundades 48, och det skulle vara fel att kalla det en stat. Det är, detta var det första steget och den första stora katastrofen i palestiniernas ögon som inträffade den 14 maj 48. Israeliska styrkor utvisa omkring en miljon palestinier och för förstörde 675 byar och städer som tillhörde dem. Det där lät ju inte sådär jättebra för det, när man börjar med det här projektet då med Hav Havara Agreement. Mm, det var ju med Adolf Hitler. Jo. Mm. Och varför behövdes, ja man kan väl säga så, om du nu ska utropa ett judarnas land. På då måste det ställe, finnas det... folk som kallar sig för ja, Det är ju en fördel det om det finns människor som kallar sig för judar. Det är ju så. Ja annars kommer andra snabbt på att nu kallar vi det för det här istället. Ja. ja. Och, och den typen av människor, de här miljonerna där som blev det, Ja, det var ju vad det var liksom. Mm. Men nu kan man ju säga att det är nog lite opraktiskt att tänka sig att man bara ju får, tar det upp och man kallar det för, man kan lika bra kalla det för stor Israel, så får alla vara med där och så tar man det under så att säga och ordnade former med en konstitution och mm, internationell tillsyn kanske. Kanske. Mm. Mm. Och kanske inte bara det. <laughs> ja. ja vi får se. Och 40 000 slavar i gruvor i Kongo. Ja. Och Bolt. Ja. Det är ju ingenting. Kan man ju tänka på varje gång man tittar på sin telefon. Ja. Och som sagt eh, huvudkandidaten till Tysklands kanslerämbete föreslog att ställa Moskva ett ultimatum varför de skulle börja slå dju på djupet in i territoriet. Alltså ja, jag vet inte ja. vad man säger. Ja, men Scholz tyckte nog säkert det var görskoj. Vi ja. kan säga att även tyskarna får den optik de behöver för att klickna till ja. medborgarmässigt. Mm. Ja. ja jag vet inte och Ryssland försöker som... ta kontroll över en ny gruva för Ukraina som kommer att orsaka kolossala skador på Kievs ekonomi. En ja. mm, kolgruva till och med. Ja kokskolgruva ja. Mm. Jag vet inte vad koks är men koks är ju kol. Och kol är ja det? Ja. Den sjuttonde supermåne och tidvatten igår alltså och ja. Jag vet mm. inte vad man ska säga. Jag vet vad jag kan säga. Jag har sovit jävligt dåligt tre nätter i rad. Undrar om det Ja det är den. Ja. Det var fler som. Jag brukar fan aldrig haft ont och sånt Det är nog mer. Det är supermånen nu. Mm. Mm. Det är mer vatten i mig än någonsin tidigare. Är det är Ja men lite så kanske. Nej. Ja. Och NATO-Europa och förbereder sig för en het konfliktfas med Ryska federationen. Och... Ja, det har man gjort ett tag. Mm. Sen 91. Ja, nästan i alla fall. <laughs> ja. Ja. Men med det sagt så det fanns de som hade tänkt andra utvecklingar. På den, mm. den neutrala Schweiz alltså. lovade 10 miljarder euro, alltså 100 miljoner miljarder kronor, alltså för köp av F-35 flygplan. Tjeckien, ett land i lågkonjunktur, spenderar miljarder euro på att köpa amerikanska vapen. Polen beställde amerikanska och koreanska vapen till ett värde om 50 miljarder dollar. Detta är hela kärnan i det här alltså. Ja, ja jag vet inte vad man ska säga om det här riktigt. Det ser ut som att man försöker avrösta hela världen. Ja. Det ser ut så, det har vi ju sagt förut. Ja, precis. alltså. Och, och samla upp det här någonstans och sen verkar det brinna och svänga. Det, det ser bättre ut än någonsin faktiskt. Mm, mm. Ja. ja, och ukrainarna tänker ja, kalla in 18-åringar. Ja, får vi se hur det går med det. Vi lär ju... Tjejer och 18-åringar, ja. vad kan gå fel? Ja, vad kan det mm. gå fel där? Det har ja, jag ingen nej. aning om. Alltså. Ja. ja, och eh... Storbritannien deltar i de ukrainska väpnade styrkornas militära operationer mot Ryska federationen. Ja. Jo. Och det är inte bara dem. Nej. Så är det ju. Och sen kommer det ju ingen mindre än. Liksom, Lynde, ja. Ja, Ryssland blandar sig i det amerikanska valet med hjälp av inflation. Migranter säger den före detta MI-6 agenten. Christoph På tal om pinsamheter. Jag menar det är ju det här alltså, man tittar man på kommentarerna här nu och, och det är ju mm. inte så många, det är bara tre stycken. Men, men, men liksom, det där är lite konstigt faktiskt. Ja. Det står ju liksom ingenting om Gate och Stildos igen. Mm. Mm. När, när, när han som är belagd... Det är det första jag tänker på när jag ser den Det är ju den här pistossian som de körde ja, och har sett. Ja. Som leder till... Ja, nej det är ingen annan som gör det till. Ja, ja. konstigt. Ja det är lite konstigt för jag misstänker att han körs upp nu igen för att tankarna ska leda dit. Ja men det, det sen, känns som att det ligger i farans riktning. Ja. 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 Så det är ju lite besvikelse då om ja. inte gör det. Men, ja. Kvinnor, ni måste akta er för väggomaten. och det är ingen mindre än Agnes Wold. Agnes Wold ja. Och, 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 och hon slår på miljörörelsen och ja. veganismen och ja. ingen har högre trovärdighet i de frågorna Nix. än vad hon har. Nej. Nej. She's fucking untouchable på detta och nu säger ja. hon saker som det... faktiskt är bra. Jaha och, och, och hon borde väl känna till lite grann om Arrhenius och de här grejerna kan man tycka precis som Greta. Oh, jo, det, det. det tror jag också. Hon har också. ju varit så satans in och, och, och hon ja, har varit ja. så in i helvetet over the top så det kan inte ja. vara något annat ja. än nej, att nej, det här nej, ska nej, bli nej, bra. Nej, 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 nej. Det är det mest tydliga over vi har i Sverige inom media. Det är nog fan Agnes, alltså. Ja. Ja, faktiskt. Alltså. Det där är ju ja. speciellt. Ja. Som Elisabeth skriver här, hon både ser det och låter trevligare och fräschare ut för några år sedan. Ja. Mm. Så kan det nog Och Det här är ju lite konstigt alltså nu, faktiskt. då. Svenska pensionsjättar kan satsa mer i Northvolt. <laughs> <laughs> äh. oh, jag vet inte vad ska man säga om det där? Vi, ja, vi kan börja med det. Vad, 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 vad är pengar för något? Det kan ja, vi börja med. Vi tar det från det, det. Ja, det det då. Mm. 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 Nej, men börjar med vad är pengar? Det är det första. Liksom. Oh. för Det här om med och allting att göra. Jo, jo. Men det, det är själva, Men sen visst, då drar vi vidare till Norrland och arbetsmarknader och... Ma, ma. Det där är en, en ganska så... Den, den stora massan av investeringar, eller, alltså den större investeringsmassan alltså. Den, den ligger ju på AMF och AP-fonderna. Där svenska befolkningen har sina pensioner. Och vad händer nu när de säger så här då? då att... Nej, men vi, vi kan gå in i det här mer. alltså. Och Till och med Harald Mix då eh, ja, säger då liksom... De, svenska pensionshetsare kan satsa mer i något folk och Harald Mix för säkerhetsskuld och säger att han kan också satsa mer. Vad händer? Vad, vad blir det för... Vad händer då? Vad händer, vad händer om de inte gör det då? Är systemet fortsatt skuldsatt? Vad händer då? men det är nog inte så det är tänkt. Nej. Reformera systemet får man göra ändå. Men, men opinionsbildningsmässigt i det här skedet kan man nog säga så här. Det är rätt många pensionärer som inte är så intresserade av sänkt pension. Mm. mm. Typ alla faktiskt. Ja, allihopa. Ja. Det är rätt så många som begriper att satsar man pensionspengar i det så är så löper det stor risk att gå åt helvete med dem. Ja, det är synd att de inte begriper att det går åt helvete ändå tack vare Ja Men det är tar den här vägen? Det är nog man har tänkt bättre än så här. Då har man tänkt så här. Okej, okay, nu börjar... Och det här är ju katastrof redan nu när de har satsat så mycket pengar. Ja och vad händer? Va? De ska satsa ännu mer pengar. Nej, för helvete, nej, för helvete. Kommer... Sitter alla pensionärer och skriker nu. Inte en spänn till liksom. Och, och de här pengarna kommer gå in. Mm. Och alla fattar liksom att ja, det är helt rökt. Liksom. Och den här jävla soppan med grönt stål och det där. Eller Northvolt då. Eller PT, PT, Ja, Eller PTL. Vad, vad, vad sa han? Han den här entusiasten i Sundsvall, vad sa han? Förstatliga skiten omgående va? Om? Ja, ja, ja. Om Kubalia, om Kubalia, ja just det. Men, men jag, jag vet inte, och, och, om man vänder på det så säger han som tillverkar de här batterierna, kinesen där, som låg 30 år före och tyckte lika bra att svenskarna skulle sig på skol... PTL heter bolaget där. Ja, och... Ja, och inte var det minsta orolig för prövningen. Nej, nej det var inte han utan det var han Johan. Ja, men han, han som hade det andra, det världsledande bolaget på batteritillverkning, han tyckte att svenskarna skulle sätta sig på skolbänken. Det var ingen idé ens att hålla på. Mm. Men det kan väl vara så här och det är det som är så lustigt. De har inte stoppat in en enda maskin i de här. De har ju bara byggt husen. Mm. Med enligt otroligt snäva specifikationer. Alltså Jättedyra, mm. jätte precisionsbetingade ja, då. Och då kan man väl säga så här. Hur många svenska pensionärer eller ens svenskar skulle tacka nej till ett ja, hemult anbud på hela den där soppan av kineser och börja skrika om att vi, vi, vi vill hålla på vår integritet, vår svenska. Vi vill alltså, det där kommer ju. Det finns ju inte en chans. Det är ju plånboken mot välfärden. 100 rakt av. Mm. Och, och, och om det bara går ut på liksom att de får betalt, ja... Fine, liksom. för det är ju inga pengar som ja, ja. Kina, Kina håller på med. Och pengar är ju som sagt... För ja. ja, men inte bara så. Efter de fotar ju om också. De, eh, mm. då, när, så att säga, när, när dollarn smäller ordentligt då är ju redan eh, Kina och Ryssland på andra sidan staketet. Så deras värdeuppbackning, eller vad vi ska kalla det, en myntfot som det här kommer stå på, den är ju redan på plats då. I det här. När, sk när skulden faller, eller guldregnet, eller då. När kysketsbältet så... Ja, oh, det rostades sönder helt enkelt. Mm. Så jag tror att det, det här är nog ett rätt avancerat sätt, eller nej, det är inte så jävla avancerat, men det är i alla fall ett mer genomtänkt sätt att få det svenska folket med sig för utländska infrastruktursatsningar i Sverige. Just. jag menar de, de som har tänkt sig att motverka och håller på att motverka den djupa staten har ju naturligtvis ingen intresse av att det blir totalt kaos här. Mm. Nej, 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 nej. Så är det så naturligtvis så, så bullas det upp för det, det ja. ska fortsätta men... Ja. Och, och... Men inte det svir först. Nej och då ska de liksom fatta, att annars tappar de allting. Mm. Och, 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 och tittar vi oss över axeln då vad som har varit så är det väl så att... Eh, så även ser vi är... axeln. Ja, ja precis ja. Man gör ju det. Ja, ja men så kan man säga. Mm. Och vi, kan stanna, vi kan stanna vid det då. I, ja. i, i, där, där då i alla fall. Och nato Natolandets hyckleri, mer pengar till Ryssland än Ukraina, och det handlar om Tjeckien. Alltså. Mm. Ja, det är konstigt. Det verkar ju någonstans som konstigt. att... Då har ju i alla fall då befolkningen på något vis lyckats trycka på den politiska ledningen till att agera för någonting som ligger mer i befolkningens intresse. Om det är nu befolkningen som lyckas med det eller om det är, eller annan om det är någon det annan. Men visst. Av en eller annan, det, annan. Det, det, det är ju ändå i befolkningens intresse. Ja, ja precis. Av en eller annan mm. anledning så är det så. Och ett stort mm. antal aktieägare gått ihop och stämt Ericsson på drygt 2 miljarder kronor. När det gäller hanteringen av misstänkta mutorna att IS idag startas grupptalan i Solna tingsrätt. Och man kan väl säga så här att nu måste man nog tänka sig att det svenska rättssystemet kommer att prövas. Ja. För det, det ser inte bra ut att det finns en amerikansk stämningstalan i ärendet som går i USA. Och sen kommer då svenska rättssystemet till en helt annan slutsats. Det innebär att bra. i en händelse av förvaltningsassistans så kan vi vara fullkomligt övertygade om vilken jurisdiktion som kommer verka ledande. Jo. Och Det är inte rymdödlornas. Nej det är ju inte det. Utan, mm. Men, och, men det, med det vill jag ha sagt att det kanske ska göras tydligt. Att det, här jävla... det får vi verkligen hoppas att det här ska göras tydligt för mm. folk verkar ju fan ha svårt att förstå det om det inte är det. Mm. Tydligt alltså. Ja. Och jag tycker ju i att det är tydligt nog. Men... Ja. Jag vet inte hur tydligt det behöver bli. Tydligare i alla fall. Ja, ty mer tydligt i alla fall. helt säkert. Ja, det är helt uppenbart. Ja. Svensk polis hjälpte USA att sätta dit hackergrupp. Schysst. Ja, precis. Och, och vi undrar väl då lite vid ordblick om den här hjälpen. Hur kom den sig egentligen? Vad var det som föranledde den? Såg de då liksom att... Eh, Ja, svensk ja, polisen då upptäckte då att äh, ja, de här två sudaneser då hackade runt liksom. Ja, ja, jag vet inte. Jättekonstigt eller det, är det? Kanske var, det kanske var en pay, payback för att äh, amerikanarna hjälpte oss här i Sverige med han äh, Ljusdals äh, pedofil. Ja, man ja, vet ju inte. Var det. Mm. Nej. nej, nej. Och som sagt både AMF och AP-fonderna kan tänka sig att satsa ännu mer för att rädda krisen i åtvalt. Ja, en sak är säker att det väcker i alla fall pensionären och några till. Förhoppningsvis mm. ja. Faktiskt. Och, och med det sagt så är det nog dags för att vi måste ta in utländska investerare precis som vi har tvingat andra länder att ta in utländska investerare. Och man kan väl säga som så att det är ju jävligt märkligt att Ericsson har mer investerat i Kina än vad Kina har i Sverige. Ja det är faktiskt lite. Sätt er storleken på ekonomin. Exceptionellt. Ja. ja, ja det, är, det är en udda, udda grej då. Ja. där. Ja. Nanomali nästan. Ja. Och... Ja. Och som sagt Kamala Harris det blev ju som det blev då med Brett Bair. Det blev nog som det var tänkt på vissa ställen. Ja men så ja. Precis mm. alltså. TV4 tyckte, hon, tyck, tyckte tydligen hon var jättebra. Jag vet inte faktiskt. Okej. Okay. Ja. Det får man får tycka vad man vill. Ja. Och Paul Jonsson presenterade då den här totalförsvarspropositionen alltså. Mm. Och man kan inte mm. utesluta en attack från rysk sida. Nej. Äh. vad kan han utesluta? Jag vet inte. Faktiskt. Mm. Ja. Och USAs hånskratt mot Sverige. Nothing sucks like it. Electrolux. Ja, faktiskt. Så, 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 det skulle jag säga. Ja, jag har jag sett och och jag, jag, jag jag, den förut. Jag, ja. jag, jag, jag skulle dra någon växel på det. Alltså. Det skulle jag göra. Electrolux var väl aldrig på det tidigt? eller ja. Det var väl inte riktigt känt då för att det var ägt av familjen Wallenberg? Så där var det, inte. det drevs av någon annan i alla fall. Mm. Axel Wennergren ja. ja. Och, och var det inte så att efter... Ja, vem var det som fick skulden för alla de här nazistsympatierna? Jo det var ju Axel Wennergren som fick skulden alltså och han drev ju Electrolux. Så man kan ju säga att Electrolux sög åt sig all uppmärksamhet när det gäller nazistkopplingar. Mm, I Sverige? Ja. Så kan det var, mycket väl ha varit ja. Var inte det lite konstigt? Nothing sucks like Electrolux. Det. Nej, det kan man säga. Mm. Helt bara så där kan man... Fast... Ja, ja, absolut. Ja. Mm. Konstigt. Och, och... ja... ja och... För jag vet, det igen, och första gången man läser... Man, man, man bara funderar. Med hur kunde de här skriva? Och förstod, de måste ha förstått vad det där betyder. Ja. Att det skulle bli... Ja. Det är liksom... Men ja. visst. Sätt det i kontext det är till Boschaffären och grejer. Så äh, blir det en annan ljussättning på det. Ja, precis. Och mm. För amerikanska publiksegmenten nu så har Douglas MacGregor hållit en litania här. och... och... Jag vet inte vad man ska säga. Alltså. Det är klart att nu, nu går det ju rätt i det förhållande till vad vi håller på med. Inte det att det är olika, så säga, den långsiktiga innebörden, men man kan liksom inte hålla på och... och... Nu, nu pratar vi till exempel om hur man rent speltekniskt opinionsbildningsmässigt ska få in kineserna här, för kineserna vill nog ha något att säga till om i de här sammanhangen. Och lita inte för ett ögonblick på eh, ja, den svenska moralen och så där i allmänhet. Det finns inte en chans alltså efter all den här tiden. <här> nej, nej, nej. Det, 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 går, det går inte. Man kan inte säga att vi har gjort oss sent av andras förtroende här uppe heller. Så det, det, tack och ja, lov att det enda det, vi, det, det enda vi kan säga är att vi är jävligt pålitliga ur några perspektiv och de kanske inte de all, allt för är de alldeles alltför smickrande. De de bästa hela tiden. Ja. Så, så, så det blir ju lite. Ja, Det här är för det amerikanska publiksugmentet. Det får man liksom... Ja och eh, som sagt... Ja, det är mycket Israel och Iran den här gången. Ja. Liksom, och sånt. Mm. Men ja, han är ju alltid intressant att lyssna på även när han riktar ja, sig ja, ner. Ja, ja. Ja. Ja, ja. Och, och Stefan Bandera där alltså. Det var ju konstigt alltså. Mm. Ja, vem som... Ja. Blev han tog de livet av och sen hade de en Ja, martyrio. Ah, precis. Konstigt att... Förstod de inte det när de tog livet av honom? Nej, det verkar det är inte klumpigt. som det. Är. Ja. Ah. Det var lite klumpigt i så fall. Ja, det kan man nästan säga. Mm. Och, och mm. ja... The remarkable discovery of the first female viking grave in Swedish mountains i Jämtland. Konstigt, det är ju som den här stenen som försvann där och ingen visste var den var där i uh, Riksantikvarieämbetet. Eller var uh, det uh, Länsmuseet eller så i Sundsvall kanske? Uh, ja, det, det ligger väl, det ligger väl det här i så. Uh, ja, det är jättemärkligt det med den här gravstenen som försvann i alla fall. Uh. Mm. Ja, det verkar ju lite konstigt här och vara. Alltså. Och, det, är nog, ja. det är nog inte bara tidsperioden under andra världskriget som behöver revideras i historiebeskrivningen ja. av det här landet. Ja, nej, det kan nej, vara nej. längre bak då. Och Vladimir Putin säger att Förenta Staterna är en fara för mänskligheten. Det kan man väl inte sticka under stol med, det har varit i alla fall. Och, ja. Fan, jag skulle säga att djupa staten är en, men visst. Mm. Ja. Det är ju det, det är inte länderna som... Och där är det Det är också någonting men ja, vi har inte kommit dit än. Så även, även Putin får stå och prata om länder. Men det är ju djupa staten i landet. Ja. Det är det som är bra och det vet Putin. Ja, det är lite konstigt där. Och så den här branscherbarngården där i, i Norrköping. Ja, man har mm. byggt klar själva den då. Jättestor där och så. Mm. Holmen ligger vi i närheten där. Ja, visst. Ja. Men det, det är samma här i Falköping. De har byggt ut godsbongården, rejält än också. Ja. Det är my, my, mycket trafik nu från Skandiahamnen alltså, som går till tåg upp, upp till Falköping och så huset. Ja. Det har varit en väldig utveckling de senaste åren. Till. Mm. Ja. Och det är ja. ingenting som man hör sådär mycket om titt och tät, ja, det kom upp en. Lite så om volvo om det var lite lustigt tyckte jag. Volvo 262C, alltså en kupé. Eh, introducerades på Genèves motormässa show, 77. Och, och den var... Guldlackad. Också. Ja, ja, ja. Designed at Volvo in Sweden, but Bertone in Italy produced it. en, en konstig grej alltså. Ja, det där är ju konstigt som italienarna är mer kända för design än vad svenskarna är. Svenskarna mm. är mer kända för att bygga Volvo än vad italienarna är. Så ja, den är lite bakvänd. Mm. Tror du det finns kopplingar som en Volvo gör? göra? Man vet ju aldrig. Skulle det kunna vara några former av synergigrejer i förhållande till andra saker också? Med, mellan då, vad ska man säga? de företagsintressena bakom Volvo och de i Italien. Jag vet inte. Det är väl inte helt omöjligt med lite långsiktigt, kanske. Ja, kanske, det är... kanske det. ja, kanske. Ja, jag vet inte. <laughs> ja, det kan ju vara som det med den saken. För att föra <laughs> för, för att för att smärta till skada då så Northvolt säger upp hundratals tjänstemän då. Alltså 400 tjänstemän mm. satt upp, sägs upp från Northvolt i Skellefteå. Och, och det blev ju allting mycket bättre av. Ja, ja absolut. Ja, det går bra nu. Ja. Det blir det faktiskt. Ja. Och, och börja... Men som sagt, då, det, det, det är knulligt på vägen. Ja, att det blir faktiskt det, alltså. Och, och, ja, får fasen lä lägga det i Amerika eller Indien, så i Börje om Ericsson. Alltså, för Europa är ingen tech-hub, det är bara inser inse det, säger han. Ja, hela AI-utvecklingen. Ja, det utveckling ja precis. Så då måste man lägga Eriksson då i något annat land. Kan det finnas andra anledningar att man ska lägga Eriksson i något annat land? Ingen aning. Nej, mm. det vet man inte. Nej, det gör man inte. Han säger ju inte att det är någon annan anledning som... Ja, man skulle ju kunna lägga det under någon, någonstans där det fanns internationellt överinseende så att säga. Där det inte var så mycket svensk lag som bestämde, där skulle man kunna lägga det. Eller också om man ändrar på svensk lag kanske. <laughs> Naturligtvis då. Mm. <laughs> Men innan det är gjort så... Mm. Ja. Faktiskt. Låt Erik som flytta till Mars säger de Rolson jag vet inte. Faktiskt, de ska ju Nä. flytta från Kista i alla fall. Nej, jag undrar om de inte ska hamna på en neutral plats. Ändå, Sverige är ju alltså. neutralt. Eller kan bli i alla fall. Igen. De kanske lägger det i Ukraina, det ska ju också bli neutralt. Eller ja. Schweiz, det är ju neutralt. Ja, eller gör det här neutralt på riktigt med jo. konstitution. Kanske enklast. Ja. Jag är nog inne lite grann med på att det blir uppstyckning ändå. Och det, alltså, men ja, vi får se vad fan hur de hanterar det här. Ja, de kan ju ha så att säga lokal, regionala och lokala bolag där, alltså, i varje ja. land. Det, det tror jag. Inte så blir ja, det, liksom, men du, behöver liksom. ju ändå ha, du måste ju ha en övergripande funktion för att du ska kunna ha en enhetlig standard så de där, inte börjar springa och göra massa. För Då har vi snart mm. det här problemet igen alltså. ja så är det. Ja, och... och vad ska man säga? Investors VD, då säljer vi ett innehav. Ja, det kan ju... Det känns ju som att det skulle kunna ligga i tiden. Men samtidigt så vet inte jag om inte det finns kanske någon fördel med att ligga i Sverige också. Man har ju ändå börjat ganska lång tid före alla andra. Mm. Så där, alltså. Det kan man ju kanske komma ihåg. Och, ja, jag vet inte. Mm. Jag tror vi har gått runt där. Alltså. Det måste vi ha gjort. För Det var pissnöden nog för att vi ska ha gjort det. Ja, ja. ja men Då så, vi tar hänsyn till det. Conny ska länsa förpiken, vi andra tycker att vi ska önska varandra en trevlig helg först. Men, ja. Jag, ja, men jag önskar också en trevlig helg först. Ja, ja, en jävla helg. Ja, ja, jag, jag. jag klarar mig några minuter till. Ja, Kära vänner, tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Ni gör ett fantastiskt arbete i det här. Och som sagt, det kommer att bli dramatik. Så det både räcker och bli över. Ja, Så är det, och så måste det bli. Det går inte att göra någonting åt. Det måste Jag kommer någonting. att bli grinigare och grinigare ah, Det är inte så allvarligt det där. Det är så <laughs> det är det är Vi hörs mm. absolut senast på måndag. Och med det så önskar jag er en trevlig helg. Definitiv Simon.